välkomna till podden Nymås. Nymås. Tjo, vi sitter på Scandic Malmen och kvällens gäst är Fille. Kvällens gäst är inte vem som helst. Applåd. Välkommen. Tack så mycket. Vilken grej. Wow. Vad händer? Ska du fråga honom? Chillar bror. Chillar. Vad händer själva? Jag frågar allihopa. Det är bara sant. Bra. Vad händer? Tjena, välkomna. Jag smaskar. Det var därför jag tittade på dig som en Asperger som inte har koll. Ja, jag såg det. Du vill inte prata där. Men, välkommen. Tack så mycket, man. Fille. Tack. Felipe. Exakt. Bienvenido, compadre. Muchas gracias, Han är klar. Super tío. Verkligen. Kan man säga att du är en klassiker? Är det så här taskigt? Är det så för tidigt att kalla någon klassiker? Grabbarna var här, vad heter de? Loop Troop. Shout out. Och då sa vi så här, ville säga att de var legender, men det kan man ju inte vara när man lever. Man är legendar när man lever. Det är det, va? Och nästan så att... Så vadå, kan man säga klassiker? Men klassiker kan man säga. Om en person också. Ja, han är... Eller, ja. Du, han är klassiker, ja. Nej. Om man vill böja orden, Jani, du är en riktig klassiker. Du har varit med länge. Men ändå jävligt ung fortfarande. Det är så här, det betyder att du har gjort en massa klassiska grejer under väldigt kort tid. Tung är du. Välkommen till våran podd. Det är en ära att ha dig här. Stående ovationer, absolut, vi kör. Tack så mycket. Fett kul att vara här. Jag vet inte varför jag fuckade moden med den där skitsamma. Nej, men det vill jag ju säga. Innan vi börjar liksom så här rakt av. Jag kanske säger det i var och varannat avsnitt, men det förtäller inte historien. Men det jag menar är, vi har fått äran att hämta verkligen fantastiska artister, fantastiska människor. Och allihopa vill jag påstå har ju, alla människor, jag har alltid sagt det, alla människor har en egen story. Det spelar ingen roll om det är någon som står där mitt på torget och inte gör någonting för brödföda. Mm. Så har han en intressant historia. Såklart. Till någon som är... som statsminister eller Anders Borg, ja. Intressant historia. Jag menar, han har verkligen intressant historia sedan 2 månader tillbaka. Men vad jag menar är att vi har verkligen fått äran att få hit verkligen. Sen finns det de som är en ära att få hit. Sen finns det de som är en ära att få hit. Det är som att säga så här, typ, bro, jag drog bra ladd. Det var bra ladd. Och så var det bra ladd. Och du är som bra ladd, bro. Kanske jämförelse. Du är som de här ladden som har blivit helt bedövad. Välkommen, kompare. Men du är bara... Så då fyller ni, vet du, ni firar 15 år nu? Eller? Vi firar 15 år sedan vår debutplatta. Just det. Grattis. Det är den, tack så mycket. Och ni kör någon grej nu snart på... Vart var det nu? Vi kör på Vasateatern. Jag vet inte när det här sänds, men det är i alla fall den... Vad är det? 13 oktober som vi ska ha. Så det kanske redan det är samma dag, ja, tror jag. Är det? Nej, det är ju den här fredagen. Okej, nej. Det är en vecka efter. Men det är hur coolt som helst. Och det där är också intressant innan vi börjar gå in i hur ni träffades och hur ni gjorde. För vi har en liten, jag menar, Aison var ju här. Shout out. Du gjorde en bra session här med oss. Det är intressant innan vi går in på den grejen. Att direkt det du säger, det sägs ju att du, alltså, det märks ju, menar jag. Att du har verkligen en medial vana. Nej, men så här, du bara, jag vet inte när det här sänds. Och så här, det sitter liksom. Tung är du. Tung är du, verkligen. Man bara, wow. Och så här, och det jag vill säga är någonstans att jag satt här. Jag fick ju tid på mig, jag kom lite sent. Tid på mig att fundera och kolla lite grann under hela ditt karriärliv so far. Du har ju hunnit vara med en hel del, jag menar. I musik, du är inblandad lite överallt. Radio. SVT. Ni hade något, vad heter Kanal 5 hade ni någonting. Kanal 5. Ja. Så vi kan väl börja i ett humorlabbet, eller vad heter det? Jag tycker vi börjar, alltså berätta om hur karaktären Lilla Alfajr kom till. Det är ännu bättre, faktiskt. Han kom till, du vet, nu när vi snackar om vårt första album, det var där han föddes. Han föddes på första albumet. Han är 15 bass bara. Han är 15 bass. Snorunge, bre. Han är 15 år. Och det roliga är att jag brukar säga att han är 15 år på riktigt också. Så nej, men han föddes. Det var bara att jag tillsammans med polare, vi hade en ungdomsgård som hade en studio i Skärholmen. Där vi brukade hänga mycket och göra musik och bara lalla runt sådär. Så det var typ där vi sände någon så här lokal radio och bara gjorde humorgrejer för oss själva. Typ ingen lyssnade, tror jag, på den tiden, men... Men vi gjorde, och jag tror det var där någonstans han började växa fram. Och sen när vi bara skulle göra vårt album så skulle vi ha lite mellanspel på mellanspåren.
Och då blev det bara att jag tillsammans med mina två bröder, vi gick ut och hade med oss en bandare. Mm. Och det bara blev vad det blev liksom. Jag gjorde en röst och vi garvade. Bror, jag vet inte. Alltså, här, det är lite så här inspirerad av folk man känner. I orten, eller hur? Ja. Och sen man har tagit lite här och där och sen blev det något eget liksom. Vilken grej det blev också. Ja, bro, det är folk sjukt, jobbiga alltså. När de kom fram till dig i stan och sådär. Kan du göra det där? Säger de sådär ofta. Det är alltså till och från i perioden. Jag har lagt den där på hand många år sedan. Det var innan du gjorde operation. Du bara, jag ska göra operation, jag kan inte. Ja, det är sant. Jag fick ju operera rösten eftersom den här rösten, den är katastrof, du vet. Man använder den på helt fel sätt. Om någon vill veta hur man inte ska använda rösten, då ska man inte göra lilla Al-Faji alltså. Så jag fick en knuta i stämbanden och jag fick operera den liksom och sådär. Alltså. Okay. Ja, men. Okay. Det är den. Shit. Men du har jobbat med det, alltså i 8-9 år har du gjort radio, sa du innan till oss. Exakt. Jag tror det är 8 år som karaktären har funnits på radio på ett eller annat sätt. Liksom. Så det är en tid alltså, när man tänker på det, man bara bamar. Det är ändå en tid men du, alltså. Wow, coolt. Var kommer den här ådran ifrån, att kunna vara teatralisk, musiker, det här är liksom showman, det har du ju i dig. För det är väldigt intressant. Första gången vi träffades, då var jag nästan, jag var lite så här som efterblivna barn blir. Får man säga så? Ja, det får man. Alltså, efterblivna människor blir, för de tror så här, men det är han ju, jag känner igen han. Så det är super som att man känner varandra till det första. Det vet jag att vi inte gör. Men som att, förväntade mig att du skulle vara likadan i verkligheten. Nu är det jättelänge sedan vi sågs första gången. Men så det var så här, det var, jag kom på mig själv, jag bara, idiot. Jo, men det är oftast det som är grejen. Folk tror, alltså lilla Al-Faji, han är extrem. Förstår du? Han är typ allt som jag inte är, rent så personlighetsmässigt, det jag kanaliserar det där, du vet, alla dumheter och bara skrika. För jag som person, jag är ganska lugn, va? Lugn och reserverad och du vet så här, pratar inte för mycket. Nej. Medans lilla Al-Faji är helt tvärtom. Han tar ton liksom. Överallt och är bredast för i tonen hela tiden. Exakt. Men tillbaka till min fråga, jag kände att den flög iväg till någonting annat, men berätta hemifrån, du kommer från Chile, du kommer till Sverige 85, 86. Ja, exakt, 85. Du är ganska ung, alltså. 85, jag var 5 bas när vi kom, så man gör matten, man kommer fram till att jag är 37 bas. Och jag kom med min mamma och mina två bröder, växte upp i Vårberg hela livet nästan, och sen flyttat runt lite här senaste åren, men jag vet inte, jag försökte kolla. Ni ändå, förlåt, så då kom ni ändå 10 år efter den här Pinochet-härvan? Exakt, så exakt. Så det är ändå, det tillhör ju ändå de här chilenarna som, ja, alltså vad ska man säga, flydde hit, men ni kom, ni kom lite senare, så att du måste ju ha haft. Vi kom lite senare, men Chile var fortfarande ett land som var liksom skakat och det gick inte att göra vad som helst där. Det var fortfarande diktatur liksom. Så ja, men vi kom från det och jag vet faktiskt inte vart just den här ådran kommer ifrån, men jag vet att mina bröder är likadana. Jag har två bröder. Ja. Min yngre brorsa jobbar med teater, min äldre brorsa skriver. Så vi har liksom det där i oss. Så mamma måste ha gjort någonting bra, alltså, lagt någonting i vår mjölk eller någonting. Alltså, jag har ingen aning. Fick en liten härva av det. Jag tror någonting alltså. Pappa? Farsan, han fastnade i Chile. De skilde sig när vi var ganska unga och sådär. Så alltså, det är ju någonting, som du och Aison har gemensamt. Ni båda växte upp utan en närvarande pappa. Ja, exakt. Hur påverkade det dig när du, så, alltså, nu när du växte upp, när du var liten och så? Jag tror alltså det är svårt att säga, för jag hade inget att jämföra med liksom. Och sen min mamma var alltid så här dunder förälder. Hon var typ både mamma och pappa i ett, och du vet så här, vi alla, vi klarade oss bra, vi gjorde grejer som vi älskar att göra fortfarande än idag, så nej, jag vet inte, vi hade mycket kärlek hemma och en, så här, sunda värderingar och allt sånt där, så en tung mamma helt enkelt. Bra, shout out till morsorna. Exakt. Och, starka mammor. Ja, och sunda värderingar, jag, liksom, inte får vara klischéartad, men jag är sådär, jag är Benny. Och så jag menar så här, sunda värderingar, det är väl kanske inte lättaste att tillämpa om man är uppväxt i, vad är du uppväxt i? Norsborg? Nej, jag är från Vårberg. Du är från Vårberg. Yeah. Och det måste ju ha varit ändå ganska rörigt. Jo, det har varit rörigt, du vet. Det har varit rörigt till och från. Berätta om olika nivåer liksom. Men jag har alltid haft ändå, och vi, vårt umgänge, vi har alltid haft musiken, du vet. Vårt outlet har alltid varit att göra någonting kreativt, du vet, att ha drömmar och drömma sig bort och inte fastna i
i misär helt enkelt. Du vet. Så det har alltid funnits där sen vi var... Så du hamnar aldrig i den här strulgrejen? Så? Nej, jag kan inte säga att jag gjorde det. Jag har många vänner som gjorde det och sådär. Och det fanns runt omkring en, men... Men på det sättet har jag aldrig varit liksom. Även fast man har haft sina knasperioder och sånt där liksom. Men, och... Så då hittar ju du musiken redan. Och så basket har jag hört att du är fenomenal på. Nej, jag är inte så jävla bra. Jag ska inte säga det. Men vem är bäst mellan dig och Ison? Det här vill vi höra. Jag säger 100% Ison, man. Är det så? Ja, jag var bara... Jag har hört det här då. Lalla runt där. Eller? Det är för Ison lägger den, du. Han vill vara mjuk, du vet. Han säger jag är bättre, man. Det finns ingen sanning där, alltså. Mm. Men jag vill bara kolla så här. Du pratade om att du ändå inte hamnade fel och sådär. Men jag, nu när jag åkte hit så lyssnade jag på en gammal klassiker, Gendy Cholist. Just det. Och den, du låter väldigt dyster och sorgsen ändå när du kör den där låten och när man lyssnar på texten och sådär. Vilken period i ditt liv var du där? Jag tror det var typ någonstans, man var 18-19 tror jag, någonstans där. Men det är det som är grejen, vi kommer inte från de bästa förhållandena oavsett så här. Där vi uppväxta och ekonomin och du vet. Mm. Det är ju lätt att hamna snett. Och man har ju inte, jag har inte varit snett på det sättet. Visst, jag har gillat att hinka och sådana grejer. Men du vet, när saker inte går så som man önskar att de gjorde. Det är klart det har funnits dystra dagar och sådär. Men man har krigat på liksom. Mm. Det var ingen så här speciell period där du kändes... Eller när man är 19, man är ju förvirrad. Man vet inte riktigt vad man ska göra och sådär. Ja, såklart. Sen, du vet, man har alltid velat göra saker. Man har inte haft kontakter eller föräldrar som har kunnat köpa en studio till oss. Eller visa oss att det gick att göra det här på riktigt, det som vi gör idag. Mm. Man trodde inte att det gick ju när vi var i den åldern. Vi bara, det var en dröm man bara önskade att det kunde gå. Men man hade inga kontakter, kände ingen folk och sånt där. Så. Mm. Ja. Mm. Och när brakade loss det? När kände du, jag brukar ställa den här frågan ganska ofta till våra gäster. När kände du att du blev den här liksom music junkie som till slut bara, men det här är min grej, det här kommer jag göra. När kände du det där? Inom kriminella kretsar brukar många säga det stora lyftet. Yeah. Att man liksom, bam! Alltså jag kände det rätt tidigt att det här var någonting jag skulle göra oavsett liksom. Mm. Och också när vi kom upp, det såg ju inte ut som det gör idag. Att det, du vet, funkar för så många ekonomiskt och sånt där. Så det var bara en passion, någonting man älskade att göra och så körde man. Och det var sen typ 15 års ålder skulle jag säga, då jag bara, det här är min grej liksom. Mm. Och vilka lyssnar du på så här, amerikanska eller så här, hiphop och sånt, grupper och artister och sånt? Grejen, alltså, jag lyssnar på en massa alltså. Mm. Men några som betyder mycket för mig tidigt, det var Latin Kings. Och sen alla som gjorde det efter också och samtidigt typ Ken, Ayo, Peter, du är alla de här. Medverkade inte du i någon låt med Latin Kings ganska tidigt i någon skiva? Jo, jag var med på deras platta Mitt kvarter. Den här låten Aina sist de hade. Det var fett tidigt ju. Ja, eller jag var 20 tror jag. 20, sånt. Hur kändes det att få göra det med Latin Kings då, du vet? För mig det var värsting alltså. Jag minns att de ringde mig. För vi spelade in i deras studio. Vi hade börjat jobba lite grann med dem. Men Latin Kings var ändå något helt annat. Mm. Så för mig det var skitstort. Jag minns jag fick samtalet. Jag tror det var Salla som ringde mig och frågade ifall jag ville hoppa på en låt. Jag trodde han skojade med mig först. Jag bara, du vet, sen man ska spela lite cool också. Så jag bara, så jag minns jag la på luren. Jag bara, Så det var värsta grejen liksom. Värsta grejen. Och när var det 97 eller? Nej, det här var, alltså de släppte den, jag tror 2000 eller 2001. Så det var någon gång där. Det var det den skivan Det knas och grejer fanns på, eller? Nej. Inte? Jo. Var det det? Ja, det var den. Okay. Jo, Det knas var senast det var, sen 2004, sista Omerta-skivan. Just det, exakt. Okej, okay. Man kan sina grejer där. Man kan. Det är Benjamin. Det är den. Det är bra. Mm. Okej, okay. Jag kände att jag hade fortfarande ganska... så här stort intresse i uppväxten, skola och lite såna här grejer. Det kändes så att vi hoppade direkt till 97 och så musik och sådär. Okej, det är bra. Men det är verkligen, det är jätteintressant för det är dit vi kommer hamna. Men jag vill ju gärna höra liksom, vem är du? Vem är du, Felipe? Det är Benim, ja. Det är Senim. Det är ju klart. Men och hur var du liksom när du var yngre? Var du en sån här kille som alltid kom ut och bara, kom igen, grejer vi gör? För du har gett oss redan det här lilla, eller du har redan gett oss det här att du var ganska lugn och sådär. Men vad var du för kille så här, i skolan? Var du duktig i skolan? Jag var
jag var okej, okay, alltså. Jag tror jag var ganska bra. Mm. Högstadiet, det var grejen när jag var ung, grundskolan. Mm. Då var jag ganska stökig, alltså. Det var sådär rektor, mektor och såna här grejer. Mm. Du vet, men sen jag kom ihåg någonstans där när jag skulle börja högstadiet. Det blev för mycket såna här grejer med, du vet, kvartssamtal och hit och dit. Så jag, till slut, jag bara, jag vill inte göra min mamma ledsen. Jag ska ändra mig. Och jag kommer ihåg att jag tänkte det där för mig själv. Någonstans där när jag skulle börja högstadiet. Och sen, jag blev okej, okay, du vet. Jag lugnade ner mig, jag började spela basket. Jag träffade grabbarna, vi började göra musik. Så den vägen liksom. Skriver du mycket? I perioder. Alltså nu är det så mycket annat i mitt liv. Så man har inte samma tid för att göra alla de grejerna man älskar. Pappa. Liksom. Ja, det är också... Så, men jag älskar ju, jag älskar att vara i studion, jag älskar att vara kreativ, det är där jag känner mig hemma liksom, i studion. Men är du så här lite, inte orolig själv, men kanske så här lite rastlös, eller är det, för att du gör ju så mycket saker, har gjort en massa saker. Jag menar grillat i Gränby och så här, det är massa, det är små stickspår, men ändå så känns det som att det definierar ändå dig som en person som är överallt. Utan att, alltså, förstår du? Det känns som att Gillette Granby, Ison och Fille, Fille Danza, Taiwan, Maiwan, Taiwan. Alltså, förstår du? Du är så här, överallt. Och i allt det här så är du ändå du som är i alla de här grejerna. Mm. Det är inte som att du blir en helt... Det känns inte så. Förutom lilla Al-Fadji, han är extremt som sagt. Men är du med om det någonstans? Vad står det för, den här... Jag tror, alltså, jag bara älskar att vara kreativ. Jag älskar kreativ. Musik. Alltså... Du vet, vissa man behöver dra folk till studion för att de ska jobba, men jag är där. Alltså frivilligt, när jag har tid, jag är i studion. Även om det inte är att vi jobbar för något speciellt projekt. Jag är alltid i studion och skriver och släpper och testar. För att det är kul, helt enkelt. För det är min passion, du vet. Jag älskar det här. Och ibland, vissa låtar, de passar inte ett visst format. Ibland jag jobbar med någon annan, det blir någonting annat. Men det är bara att jag älskar det, typ. Okay. Det bästa jag vet. Ja. Och ger inte det dig en friare kreativ konstnärskap? Att kunna få vara lite överallt i... Eller? Det var en 100%. Fråga där. Jag vet, jag fick den där grejen nu. Nej, men ibland det är 100%. Nej, men 100% är att man får göra olika grejer. Det gör det bara ännu mer kreativitet. Du vet. Okay, abo, man kanske kan testa det här. Och jag har aldrig varit rädd för att bara göra och testa olika grejer. Du vet. Även fast hiphop har varit, i alla fall under vår uppväxt, ganska fyrkantigt i mallarna, hur man ska vara, vad man ska jobba, vad man ska prata om. Så jag har aldrig riktigt brytt mig så mycket om det, utan bara gjort det jag älskar att göra. Liksom. Det är du Ison är levande bevis på att alltså, det är inte bara musiken. Ni har gjort så mycket andra grejer liksom, och det är på grund av hur kreativa ni båda är. Det är så. Jag tycker många andra som de fastnar i musik liksom, men man, ni vågade på något sätt och testa er fram och gör andra saker. Ja. Och jag tror också att vi har fått chanser, vi har haft tur också, man har träffat rätt människor och det har öppnat nya dörrar och sådär, så. Men jag tror att vi har varit öppna för att testa och våga att göra det vi själva känner är rätt. Liksom. Precis. Och det vi vill testa, ja. Fett. Ja, men. Ja. Jag lyssnade på en låt, men jag, Länge lever vi tror jag att det är, som jag lyssnade på. Alltså, är det den med Alex? Är det den? Har jag rätt eller fel? Den är med Madi Banja. Just det. Jag visste inte att han körde refrängen. Jo, det är han som körde refrängen. Shout out till Maggi. Han är klar. Alltså, den låter är klar, den låter, den är jättefet. Alltså. Eller, tack, jättefet. Bro. Den är tung. Jag gillar verkligen den. Och vad har ni haft för roller? Du, alltså, nu blir det som att vi pratar om Ison och Fille Devan. Men vi var lite inne på kreativiteten och sådär. Men vad har du för roll när du är med alla dessa olika... konstellationer. Har du samma centrerande roll? Nu tog jag för givet att det var centrerande roll. Men har ni samma liksom, har du samma roll i alla dessa konstellationer? Eller är du annorlunda i, för jag kan tänka, typ den som drar i allt, eller vad menar du? Ja, det behöver det inte vara, utan att ha olika roller kan ju innebära att man kan vara tillbakadragande ibland.
tillbaka så här, och ibland så kan man vara väldigt forcerande att saker ska hända, och ibland det beror på vad du har för människor runt omkring dig. Vi uppför ju oss olika. Såklart. När vi är med olika människor. Ja, ja, ja. Jag kan tänka mig som med Ison till exempel, där ni har ju eran grej från förut. Där förlitar du kanske mer på att han gör det han ska göra. Sen jag vet inte hur det var med Grillat och Grandy, att alltså förstår du, eller Haiwan, alltså Grillat och Grandy. Grandy säger jag. Grandy fyra gånger. Jag tror, nej, hur är det med Grillat och Grandy? Jag vet. Jag tror vi har typ samma roller. Dit med, jag tror det. Ändå alltså, för att de som jag jobbar ju med Ison och med min brorsa eller med Haiwan. Jag tror att det är alltid, det är ändå samma grej, det är bara olika. Grilla, det är min brorsa liksom, så vi har en annan relation, vi är kanske lite hårdare mot varandra. Fast allt kommer ifrån att vi har kul. Förstår du? Att det är sådana fel att göra, och att vi har kunnat gjort det så länge för att vi har roligt ihop. Alltså på riktigt, du vet. Och det är samma med Grilla, min brorsa. Det är därför vi gör så olika grejer, det är för att det finns glädje i det. Det finns någonting positivt där, du vet. Och rollerna kanske ser lite annorlunda ut, men det kommer bara ifrån att vi går in och gör och är kreativa och vi har tjock roligt ihop liksom. Så det är det. För det känns som att mycket av er, av musiken som du gör, känns, det är bara en känsla, och det, den förmedlar i alla fall att mycket av det du gör är att du har kul när du gör det. Även den här låten Sätt henne med Silvana. Just det, just så här, den är också, den är ju ganska, den är ju lite så här sexy mode och så där, men ändå så att det är roligt, jovialisk när man gjorde det. Ja. Såklart, och sen är det ju, du vet, vissa låtar är inte bara roliga heller, du vet, man vill toucha på olika ämnen och sånt där också, men just den kreativa biten är rolig i sig, förstår du? Det är av den anledningen man gör det, att man mår bra utav att göra det liksom. Så det är, jag tänker på Lägg ner ditt vapen. Den är väldigt relevant nu liksom. Faktiskt alltså. Så. Faktiskt. Ja, det är en fet, det är en fet låt. Det är en riktigt fet. Jag satt och lyssnade på gamla klassiker alltså. Och den gick rakt in i hjärtat alltså. Fan vad fett, bro. Ja, för som sagt, det är så mycket så skit som händer nu. Ja, det är värre idag än när vi skrev den låten. Det är det jag tänkte på. Så det är det som tjocksynde, vad ska man säga. Och om du får säga så här, det kanske också är jättekonstigt sak att fråga, men om du får så här på rak arm nämna något som du tycker, alltså någon låt som du tycker är så här, där är det. Den här hade jag som mest känsloströmmar när jag skapade. Hur skulle det kunna vara? En låt som betyder mest för dig, helt enkelt. Alltså det är några stycken, men jag gillar Stationen till exempel, den tycker jag om. Jag gillar en låt som vi gjorde, jag tror på vår andra platta, som heter Tills vi ses igen. Det är svårt, det finns många låtar alltså. Jag har en låt som jag vet många diggar också, som jag säkert du har hört folk säga de gillar, Flashback. Ah, Tung i dumma. Eller? Du gillar den eller? Ja. Det är väldigt bra. Det gillar den som fan. Ja, vad soft att höra alltså. Berätta om den. Det var en låt som handlar om relationer och människor man saknar i livet. Så den handlar om att jag lyssnade på den här biten och jag fick flashbacks från folk, du vet, som man har förlorat kontakt eller folk som har försvunnit och såna här grejer. Så det är det. Okay. Och Arjen, har du någon favoritlåt eller så här? Alltså jag gillar typ Vad gör du med ditt liv? Den är riksfet. Jag får ibland ångest när jag lyssnar på det. Alltså på ett bra sätt. Jag måste säga, vad fan håller jag på med? Jag måste vara mer driftig. Ja, den är du vet, den där moden. Jag gillar vad heter den? Stolthet. Den plattan som fan. 2005 kom den. Ja, 2006 tror jag. 2006. Ja. Den plattan är många låtar som jag tycker om. Den är riktigt fet. Du då, Viktor? Jag det var ju för sig. Jag sa ju sett den, jag tycker är skitfet. Men alltså vad är det för mode? Alltså det är men jag gillar det. Jag gillar det. Det är svårt att säga, jag har hållit på som sagt alltså, 15 år. Ja, det är så jävla mycket musik. Och det är därför jag säger att du är en klassiker. Jag gillade Känn igen förut också. Alltså, det finns fett mycket låtar. Ja, det finns.
Vad heter den här som vi hade på trailer med Skrattar idag? Vi hade den med Jan från Monster Kid filmen. Så vi tänkte att det var passande. Den, och det är en sån här låt som jag tror att många är, det är en sån här. Men det är ju en av typ era största hits. Ja, faktiskt. Det är en av de stora. Jag måste bara säga, för någon vecka sedan, vi var hemma hos Viktor. Han gjorde värsta pastan. Vänta, vad heter det? Räkor? Räkor, musslor, sånt som jag inte brukar äta. Nej, den där var klar. Kapverdepastan kallar jag den. Men potpourri av seafood. Exakt. Du fick in den. Han fick in den. Okej, men i alla fall. Och då hade precis nyheten kommit ut att ni hade en upplaga med Kalle Anka. Ja, just det. Och jag sa det till Viktor då. Jag bara, alltså fan vilken fet grej det här är. Jag bara, alltså det här är nästan fetare än att få en Grammis. Och han var så, men hur tänker du då? Var jag verkligen det? Ja, men alltså du frågade hur jag tänkte. Och jag tänker så här. Grammis får en artist, flera artister varje år. Men en Kalle Anka-upplaga, det får inte folk. Mm. Liksom. Så vad känner du? Alltså, hur fet fråga. Grej är det här för dig? Alltså det är en fett grym grej. Det är fett roligt. Du vet att man ens blir tillfrågad. Alltså den har funnits, jag kollade upp där, sedan 1948. Och Kalle Anka funnits. Det är fett länge. Ja, man. Nej, men det är fett kul. Alltså själva grejen bara. Man har ju läst den där serietidningen när man var liten. Yeah. Vem fan trodde att två snubbar, du vet, från det hud skulle hamna på den där. Så det är bara, det är fett kul. Och speciellt Aison, han är ju värsta serietidningsfanatiker. Ja, han berättade när han var så. På gud, berätta hur dum blev han när de ville att han skulle vara med Kalle Anka. Alltså, det var värsta grejen. Det var för oss båda, men jag tror att ännu mäktigare för honom. Eftersom han verkligen läser serietidningar hela tiden. Fortfarande, du vet. Ja. Superhjältar och sådana grejer. Det är hans grej. Exakt. Så men vadå? De var ju, jag har inte läst den än, jag kommer köpa den spikat. Ja. Men hade ni någon input där? Alltså med slang och sånt där såklart, eller? Jo, de gjorde en liten sån här slangruta, så vi la lite slangord bara. Okay. Men annars, de hade upplägget, vi kollade ifall, du vet, det stämde överens med att vi tyckte det var bra. Och sen gick det liksom. Fett. Fan vad kul, det där är en... Det är alltså en ajaib grej alltså. Jag tänker så här, den dagen de gör en Kalle Anka på Nimeos. Nimeos. Nej men verkligen. Bra idé alltså. Det är riktigt bra. Berätta, nu priser och grammisar och det handlar ju om att få uppskattning och sådär. Vad är den största uppskattning kan du känna som artist som du har fått av din omgivning? För din musik, eller för ditt skapande som... Du är ju inte bara musiker, du är så mycket mer än så. Ja. Yeah. Jag tror alltså mycket av uppskattningen som man får och kärleken, det är typ... Jag minns bara när jag var ett fan av det här, som jag fortfarande är. Mm. Och jag såg på artister som var innan mig och hur mycket jag uppskattade dem. Och sen när man märker att man har gjort någonting så pass länge att folk börjar se på en på samma sätt. Det är det mäktigaste, tror jag. Det är nästan lite overkligt, men... Menar du folk... Alltså yngre generationer som också kanske, du vet, kommer in och gör samma grej som vi gör eller ser på oss på samma sätt som vi. Ser upp till er, typ. Och så. Ja, men hur känns det att få och av andra artister, då? Det måste vara också... Ja, hela grejen, alltså... Det är all kärlek man får i, du vet. Det är galet, du vet. Sen ibland blir man bara så här... Man är inte redo för det, man är inte beredd. Du vet, när den kommer, när den touchar en bara. Men det är bara mäktigt att ha kunnat gjort den här grejen så länge och fortfarande känna att folk kan bry sig om det vi släpper. Liksom. Och fortfarande lyssna på det. Det är skitmäktigt. Alltså. Alltså, man, rätta mig om jag har fel. Mm. För du kan din svensk hiphop-grej på en annan nivå. Men när ni släppte eran typ första grej då, det var 2002. Och då svensk hiphop, den låg ju långt nere, den var torr. Och ni livade upp det där direkt alltså. Ni kom med eran grej och det typ startade igång. Alltså folk blev hungriga tror jag efter det. Jag tror när vi kom alltså, det var helt dött. Eller hur? Det var den tiden de kallade det. Att det var dött. Liksom. Var dött. Den dog. Men den dog alltså. Så vi var också döda mannen. För den kom, det fanns ingen som... Det fanns inga outlets som idag, du vet. Det finns internet, det finns en publik, det finns alla sociala medier, alla ser sina fans.
På den tiden, det enda som fanns, det var Napster typ. Så våran skiva, den blev helt nedladdad. Vi sålde ingenting. Vi såg inte att folk uppskattade det vi gjorde. Okay. Hur kändes det då? Vad fick det var jobbigt alltså. Det var att vi hade varandra, tror jag. Och att vi någonstans kände att det här var tjock roligt att göra. Även fast vi inte hade värsta spelningarna eller du vet, sålde skit mycket eller såg kärleken eller fick den, så hade vi ändå varandra. Och musiken tog oss ändå ut i Sverige, du vet. Vi fick se nya ställen och lära känna nytt folk på andra ställen och sånt där. Så det gav oss andra grejer, men inte just det som man får idag som artist. När du släpper en låt, då ser du direkt om folk gillar den eller inte. Du har en kontakt med din publik. Och det fanns inte liksom på den tiden. Men När vi glider, det blev en klassiker ändå, alltså, du vet, alla känner igen den där låten. Och den spelades på ZTV ändå. Shoutout till ZTV. Så ni höll ändå alltid. Sen kom ni, nu kommer jag inte ihåg vilka nästa album och singlar var, men ni har alltid ändå syns till, även om det kanske inte har sålt skit mycket och du vet, gått såhär superbra. Ni har alltid syns till, man har vetat okej, Ison och Phil har släppt nu igen. Då på de här 5-6 skivorna ni har släppt så har ni ändå haft. Känner jag i alla fall. Höger väst. Vad var det, en andra singel där? Var det Fuck Ur? På den skivan, exakt. Den där var galen, bror. Den där har man fuckat ur till många gånger. Vi var små också. Nej, men alltså, man kände att ni var ändå... Det fanns en stor hunger i er. Jag nämnde det till Ison också, för jag... Det finns en EP som jag är med på också, där Way Back. Ni åkte ända till Hässelby, hem till en snubbe som kallar sig EKP. Kommer du ihåg det? Ja, jag kommer ihåg det. Och ni, det säger ändå mycket, du vet. Folk, ni är hungriga. Här nu idag, de skickar över grejerna till varandra, bara lägger en vers och sen... Ja, många gör ju så. Men ni åkte därifrån hit och dit och gjorde era grejer. Ja, fan. Vi var ute och sprang alltså. Och det är också intressant. Så. Hur känns det nu versus då i skapandet av musik? Vi hade någon här för ett tag sedan som jag ställde samma fråga till, som tyckte att det var både bra och dåligt. Men jag har fått mycket svar av de flesta att det är mest bra just nu, men att det fanns en annan charm då. Idag produktionsmässigt, att liksom leverera och sådär, är ju mycket... lättare och mer, det är mer positivt idag. Men att förr var det liksom mer, det fanns en mer charm, en annan go. Hungern var på en annan nivå, den var mer latent. Hur känner du inför det? Alltså, menar du för oss själva eller hur det är bara i stort allmänt? Nej, för dig själva. För alltså, det är klart det var andra tider. Det var ju en typ hiphop var inte, det var ju, när vi började, det var lite mer underground. Det var smalare. Idag är det ju, du vet, den största musiken idag är ju hiphop. På vår tid, du vet, det var smalare typ. I trakterna till och med, folk lyssnade inte bara på hiphop som idag. Det var typ techno som gällde och såna här grejer. Ja, så det var ju en annan tid. Och därför gick man in i den mer, tror jag. Eller det är bara utifrån en själv. Jag kan inte säga hur andra känner. Men jag tror att det var... Man brann för det mer, tror jag. Eller fan vet jag. Folk brann också. Ja, förstår. Ibland behöver man inte alltid ha ett bra svar på saker och ting. Det var liksom, det bara är det där. Det finns faktiskt en ordspråk som it is what it is. Tid tar tid. Vad fuck quote. Ja, men så vad är planerna nu? Är det nytt album på gång? 15 års våffla och liksom sådär. Ja, vi ska börja jobba på nya grejer med Ison. Och det är en utmaning i sig. Du vet, när man har gjort så här mycket musik och blivit äldre också. Musiken har utvecklats samtidigt. Och sen bara hitta vad vi ska prata om och hur man ska prata om det. Men det var lite det också som jag försökte säga. Ni har hållit den där bra, förstår jag menar. Som när 2003-2004 när ni kom med den här High One. Fan heter den? Du säger någonting. Den här springer runt med AIDS snorre. Men förstår du, beatmässigt där, du vet, ni ändå, du vet, ni hade den där moden 2003-2004. Sen nu idag 2017, det är lite trap mode och sånt, men... Men det är det. Vi får se vad
Det känns som värsta utmaningen för oss själva. Och att liksom hålla sig i tiden, eller? Vad är det som är frågan? Jag vet inte vad alla kommer till. Inte hålla sig i tiden, men bara känna att det vi gör, att det inte blir att vi repeterar oss själva. Eller att vi låter som två trötta gamlingar som kommer här och vet, ska göra någonting. Så det är det att vi måste hitta... Lite nyskapande, men ändå vara er. Ja, precis. Själva. Exakt. Mm. Så det är det som är utmaningen, men som är... blir fett, fett rolig. Och, och ändå försöka överträffa det man redan har gjort. Det också, eller? Exakt. Ja. Precis. Mm. Så det ska bli fett roligt. Alltså. Mm. Ja, och familjeplanen, hur ser den ut? Familjen, den rullar alltså. Den är stadig. Den chillar. Jag har två döttrar. De är ganska, ganska små. Den ena är fem... Nej, den ena är ett halvår nu. Jag höll på att få en gratis örfil. Den ena är ett halvår och den äldsta fyller två nu i veckorna. Mm. Så, grattis. Tack så mycket, bro. Tack så mycket. Så hon är våg, eller? Vad sa du? Hon är våg. Är hon våg, mannen? Vilket datum sa du? Den är 5 april och 18 oktober. Ja, då är man våg. Det är våg, exakt. Det är jätteirrelevant faktiskt. Det är en så här jättekonstig sak att säga. Men jag är våg, det är därför. Nej, så jag vill att alla ska veta att jag fyller år väldigt snart. Det är när fyller år? Vilket 22 oktober. Så jävla cool. Men vad heter det? Ja, skön mod vi har, eller hur? Vi sitter så här som ett gäng, vad heter det? Väldigt kulturella och mogna... män, yngre män också och sådär. Man ska alltid lägga den där. Nej, men så, när han ringer så brukar jag säga unge Arjan, du vet, som i Star Wars när de säger young Luke Skywalker. Unge, det är ganska schysst sak att säga. Eller när vi träffar någon på stan, men där är min yngsta son. Vem säger en sån sak? Så att jag tycker att det känns som att moden är jättefantastisk här. Har du något att göra med regnet, Viktor? Ja, jag hade du gillar regn och grejer, mannen. Du är påläst. Ja, det är så jag har gjort med en research. Du är så jävla klar. Ja, men jag älskar regn. Jag tycker att regn är så här, det är energigivande. Okej, sa det till man här om då. Han bara, fan, regn får den i ansiktet. Ja. Men och han har ju rätt. Den här regnen som man får i ansiktet, det är som en, så här, en jobbig tjackpundare som hela tiden är i face. Inte så, utan jag tycker om det här regnet som liksom bara... Ni är mös. Ja, och så. Han är skön. Shit. Alltså regn, det är så mycket energi liksom. Lämna regn bredvid. Nej, men vi är där. Och det skapar någonting så här, melankoli i hösten. Hösten, jag älskar höst. Mm. När skapar du som bäst? Känner är det höst, du? Vinter eller vår eller regn? Finns det något? Jag tror vintern ändå alltså. Du vet, som du säger, när det är mörkt och man går in i sin grotta, du vet. Lite Batman-mode, du vet. Nej, men jag tror på vintern. Mörkret tar fram andra sidor hos en, tror jag. Fan. 6 månader vinter, Det är den, bror. Alltså, man måste göra något. 7 albums ni borde göra. Det är den. Faktiskt. Men hur... Nu ska vi till Lilla Al-Fadji och spöka lite. Så här. Berätta om hur är han när du bara tar fram honom. Kommer det bara så här? För att jag vet själv när jag sitter och driver och håller låda. Så jag är ganska bra på det också faktiskt. Mm. Men det kanske inte lika... Håller låda, så är det. Håller låda, det är så här gubbuttryck. Nu håller han låda, vet du, den där jäveln. Men... kommer det bara av sig självt när du sitter till exempel, eller gör du, okej, jag vet att du kanske gör research när du har Lilla Fadji, när du har en gäst hos Lilla Fadji. Ja, inte men, så mycket faktiskt. Inte så, eller hur? Jag får den känslan. Alltså, vi gör, gud. Så, såklart vi gör research och sånt där, men det som är lyxigt med Lilla Fadji är att han är dum i huvudet. Så jag behöver inte kunna någonting, förstår du? Så, ibland, det är lugnt om man gör bort sig. Det är okej, det tillhör karaktären. Och låtarna du gör. Många gånger när vi hämtar gäster och jag kanske säger någonting fel. Så är det blir bara bättre. Ja, det spelar ingen roll, det är bara att köra vidare. Du. Om det skulle vara, du vet, om jag skulle vara mig själv, jag skulle skämma ut mig. Ja. Men det funkar. Men folks låtar, du gör dem där, är det freestyle eller vad är det? Nej, där jag skriver, men det går tjockt snabbt. Det går skitsnabbt. Du är musiker i grund och botten. Jag är jätteimponerad hur du kan göra har en gång här. Typ precis likadant. Ja. Hör du med mig? Ja, just det. Har en gång här. Jag tänker att jag säger ja, ja, men det är grej. Alltså, det var helt galet. Det finns några roliga låtar. Alltså, betyder den där är helt sjuk. Ja, vad sa. Sometimes, you know. Ja, det är tjockt roliga att göra. Alltså. Det är fett roligt. Också se folks reaktioner, du vet, när man fuckar upp deras alltså, blir inte de lite imponerade? Så här. Alltså, det är fett kul, för folk blir ju ärade. De tycker att det är roligt. Men blir det någon som blir kränkt? Det har varit folk som har inte catchat grejen. Som har typ jordaxeln i sin röv, så att de blir helt kränkta.
Men det, jag tror att det var mycket mer i början när vi började göra det här, så kanske vissa tackade jag till programmet för att det var P3 humorprogram. Och jag är ju också, när de kommer, jag är mig själv, jag hälsar på dem. Så drog de, sen, de har hamnat i värsta skottdramat. De var bara, jag hade Hasse Aro var typ gäst. Och jag minns att jag hälsade, bla bla, han satte sig. Så jag bara, okej, jag kommer ställa någon fråga. Han bara, och sen bara, började vi köra. Sen, jag sitter här med Hassan Aro och någonting. Bla, bla. Och jag minns att han kollade på mig så här. Han bara, what the fuck är det här? Så vissa har inte haft koll alls på karaktärerna, och då blir det tjock roligt. Hon bara tackat ja. Alltså, shit. Det finns ett par sådana. Han blev dum, va? Ja, bro, han blev helt sådär. Han bara, vad fan har jag gett mig in på det? Hassan Aro. När vi, när det här avsnittet släppt, då kommer ju det här, våran trailer som vi gjorde nyss. Den kommer ju komma innan det här. Men vi gjorde en kort trailer och då stod jag och... Fadji fick spotta lite grejer på mig. Det var jättesvårt att hålla sig, alltså. Jag fick göra mitt bästa, bita mig i tungan eller någonting. Så, ja, bro, men det... Men vad heter det, träffade du Fadji 50 Cent den där gången när han var här, eller? Ja, men jag såg ju dig där ni gick in, men jag såg aldrig någon klipp eller någonting. Ja, det är det som är grejen. Grejen var att jag skulle få intervjua honom. Och det är typ lilla Fadjis gud i 50 Cent. Så jag bara, om vi får till den här intervjun, då jag måste lägga ner karaktären, du vet. Så det kanske var lika bra. Vi fick inte göra intervjun, så han får leva vidare. Varför fick ni inte? Vad hände? Nej, man, jag tror att de catchade att det var någonting. Så att det är så lite... Passa han kanske. Men så, de höll oss hela dagen till slut. Jag fick ta en bild med han. Jag minns, jag spelade in mig. Just det. Men han var helt stund. Han sa ingenting. Jag bara, G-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 
Det är 50, vad ska det är den. Hitler, vad är det med dig? Nej, men... ja, och med Big Fred då, ni hade ju en liten tale under en lång tid. Ja. Vi gjorde den här serien ihop. Nej, det var... Alltså, det var tack vare Fredde och en kille som heter Ali Fegan att vi gick in i det här och gjorde serien. Mm. För jag hade ju karaktären och sen jag minns Fredde ringde mig. Han bara, är du med på att testa att göra du vet, någon tv eller något visuellt av det? Mm. Och då var det bara en röst och jag tänkte Lil Alfadji, han ser inte ut som mig i mitt huvud. Nej. Jag tänkte han såg ut som något helt annat. Så, så jag var lite skeptisk för jag bara, jag vet inte fan jag... Det kanske var bättre om det är en röst. Men sen jag minns att vi testade och vi... Innan vi hittade hur han skulle se ut så... Vi hade en annan stil på han först. Så här kostym, så här blanka skor, det var lite äldre shuno. Och sen vi sprang runt och gjorde någon grej på Skansen när kungen var där. Jag tror det blev ganska keff. Men sen gjorde vi en annan grej efter det där på Humolabbet i SVT. Och då började vi hitta hur han skulle vara liksom. Så här. Det där är bäst ju. Och nej, men det var tillsammans med Fredde och Ali Fegan som vi skrev de här grejerna. Och det var där han fick det visuella. Liksom att han blev den personen som folk började gilla på ett annat sätt. Mm. Mm. Och sen har det bara växt därifrån liksom. Så det är det alltså. Magnus Ugglasona. Ja, brorsan. Mannen, de är tjock lika, eller? Yes, det ser ut som Magnus Ugglasona. Jerry Curlin, alltså. Magnus Ugglasona är med. De gjorde en serie sen på femman. Jag tänkte att du var inte här då, tänkte jag. Vad var jag? Mamma, jag var ju inte på match, bror. Det fanns ju tv på kåken också. Vem är det? Ingen lirare. Gammal, du var inte här. Femman, jag visste inte. Ja, bror, det är på kåken, det är där femman finns. Det är potpourri av kanalen. Ja, gör det. Potpourri. Jättefantastiskt. Och då tänker jag så här med att bli, om du skulle bli utsatt för samma grej, hur tror du att du skulle... Vet du, jag har sagt det många gånger till gäster vi har haft i programmet att jag vet själv inte om jag skulle kunna ta det. Seriöst? För du vet att det är ändå så här, jag driver med folk. Det är lite för mycket. Jag vet hur det känns. Kärlek, du. Jag vet hur det känns att driva med folk. Ja. Det, är så här, men... det är fortfarande med kärlek, du vet, folk vet ju vad det handlar om, men man misstolkar ju allt de säger och ställer helt fel så här, frågor om. Om någon pratar om typ så där bröt jag benet. Ja, har du en ben? Du vet. Helt så här, fel frågor hela tiden. Men det är det som är grejen. Jag har märkt också med åren som vi har kört den här radiogrejen
hur duktig Lilla Al-Fajr har blivit på att intervjua ändå. Mm. Även fast det är på fel sätt. Mm. Att det, du vet, han ställer typ nästan alltid fel frågor. Och ibland jag catchar mig att jag ställer för bra frågor, förstår du? Ah. Så jag bara, bo, han får inte bli så smart. Du vet, ja, det är det. Och att jag blir intresserad av folk. Du vet, ibland vi har haft gäster som man själv du vet, tycker är grymma, som man ser upp till. Och, så jag sitter och frågar seriösa frågor, du vet. Så jag vet, sen till slut jag bara, bo, jag måste, du vet, ställa någon dum fråga. Ja. Så det är för bra. Dumma ner mig. Ja. Och vilken gäst tycker du hittills har varit den mest slående? Du snackade om 50 Cent, var ju drömvåfflan. Ja, ja, ja. Vem är ju... Alltså det finns många, många gäster som vi har haft. Som du har haft så far som du tycker så här, shit där. Fan, det finns många. Det är svårt, det blir så lite av en dimma eftersom vi har spelat in så många. Det är typ 7-8 år tror jag som han har funnits på något sätt i radion. Så det är många gäster som har varit där. Sen jag gillar, du vet, jag tar ju, vi har ju haft mycket så här hiphop gäster också. Mm. Och det är alltid tjock roligt, du vet. Mm. Och, men för hiphopare är ju lättkränkt och så. Jag har stora läppar. Men hiphopare, de är ju lättkränkt och så här kan jag känna. Och ta sig själv på jättestort allvar. Men jag tror också att man möts på ett annat sätt där, eftersom folk vet att jag i grunden också är artist och gör det som de gör. Mm. Så många gånger folk som kommer dit har den inställningen liksom att det är kul och det är med kärlek. Det är med kärlek. Så det är det, och det är det som det är också. Annars skulle det bli fel, tror jag. Mm. Som det har blivit ibland också med andra, du vet, som inte har koll. Mm. Men ja, fan. Ja, det är svårt att välja en. Jag kommer inte på någon nu. Är det någon som du har velat hämta som inte har gått eller sådär? Zlatan. Vi har sagt det, Zlatan. Den där flygplans... Ja, vi jagar också honom. Ja, bror. Ja, vi jagar också. Alla jagar honom, alltså. Han fattar inte. Det är den. Nej, det kommer. Ja. Det kommer. Kommer. Jo, men det gör det. Vad heter det? Film? Bror, det är det jag vill göra. Förstår alltså. Du vad jag la fram? Jag tänkte så här, inte Lilla Al-Fajr-film bara, men att få med en film. Du har ju approachen, du ser jävligt bra ut sådär. Och, men du har ju röst för... Jag har lätt att känna på rösten. Du har bra röst för... Nej, men just grejen är att jag vill göra en Lilla Al-Fajr-film. Alltså. Det ber dig, ta med mig. Bror, om det blir du där alltså. Men jag hoppas det är det. Vi har snackat om det under åren, men det har typ alltid... ramlat av. Dra till Hollywood, eller? Ja, bror, jag vill bara göra någon grej med Lilla Fajr. Ja, exakt. Mm. Göra någonting. Det hade varit tjockt roligt, alltså. Mm. Vi får se. Det är som Bajtan gjorde den här showen Ali G. Ja, han intervjuar också folk. Men han var väl seriös med folk? Ofta var han inte det. Alltså när han intervjuade folk? Ja, ibland känns det. Alltså, antingen gjorde han det fett bra eller så var han seriös i vissa grejer. Han gick ju intervjuade alla slags folk. Ja. Typ såhär, jag kommer ihåg att han intervjuade någon FBI-agent eller just någonting sådär. Ställde skitknäppa frågor. Jag tror han var seriös där. Alltså, han är helt obromsad. Alltså. Ja. Han är galen. Skulle ju kunna göra någon typ så här Beavis and Butthead stuk fast bara Lilla Fudgy. Alltså tecknat menar du eller? Nej, fast vanligt så här, bara bänga runt i. Det hade varit fett roligt alltså. Så road movie. Fan, Lilla Fudgy tecknat, där sa du någonting. Förstår du den då? Kanske alltså. Den grej det hade blivit. Vi bara sitter och ponerar en karriär åt honom. Nej, jag tycker det är så jävla coolt att ha det här. Vi kan liksom prata forever. Men vad känner du, alltså, vad skulle du ha blivit om du inte hade blivit musiker? Har du ens funderat på det? Eller artist, eller? Fan, jag har ingen aning, alltså. Jag har ingen aning. Mm. Men, nej bror, nej. Jag har ingen aning, alltså. Jag har svårt att se mig någon annanstans än det här. Men på många, det räddar ju en på många sätt, för att jag har ingen aning vad jag annars skulle gjort. Mm. Om det inte var det här, om det inte hade funkat. Jag gör ju mycket annat vid sidan, så man måste ju få saker att gå runt på något sätt ibland. Mm. Men fan, jag har ingen aning alltså. Mm. Bra fråga ändå. Det är en bra fråga. Mm. Så ibland så befinner vi oss i ställen där vi förhoppningsvis har drömt om att få vara. Ja. Men ibland så är vi någonstans där vi inte tänkte på att vi skulle vara ifrån början. Vi hade faktiskt en annan dröm, men som var kanske en genväg till det där vi är nu. Eller tvärtom, där vi är nu är en genväg till det vi vill. Till nästa ställe. Det var därför jag frågade. Faktiskt, lite existentiella frågor. Så. Ja, ja, ja.
ganska intressant med tanke på att det är höst och det är melankoliskt. Man ska börja fundera på. Nej, men skämt åsido. Så att, nej, men det var mer så jag tänkte. Mm. Min fråga. Och nu då? Nu kör ni på 15-års jubilar. Jag nämner det igen. Ja. Vad ska hända? Det är det. Vi ska bara fortsätta jobba på nya grejer och försöka hitta andra saker att göra också. Det känns som... Men vad jag menar är, för vi har ställt den frågan tidigare, men vad jag menar med det är att känns det som det är liksom något tryck eller är att det att ni måste leverera för att ni har ju nu jubileum och... Ja. Men så känns det nog alltid alltså. Men som jag sa innan, just det här att för en själv hitta någonting, ämnen och hur man pratar om saker som känns på riktigt hos en. Det är det som är det svåra att hitta. Eller det som man känner att man måste också. Man kan inte bara göra låtar om vad som helst. För då, jag vet inte, de landar. Okej, om vi var debutanter eller någonting sånt där. Så ja, man får bara jobba vidare liksom. Men förutom film som en dröm, har du någonting annat inom det här skapandet, kreativt skapande som du har tänkt så här, fan det här vill jag göra? Film är ju en stor grej alltså. Det är film är en galen grej alltså. Men också inom musiken, jag typ skriver lite åt andra också. Typ, har börjat göra det lite grann. Bara, du vet, utmana sig själv och hitta andra grejer och hitta hungern och liksom lusten att bara göra mer grejer liksom. På tal om andra, man brukar ställa en fråga som, det har vi väl båda gjort lite grann, men det var länge sedan jag ställde den. Dagens musik, alltså du är ju totalt inblandad, så det är som att fråga någon som är så här, vad tycker du om dina egna tapeter? Men vad tycker du om dagens musik? Far, dagens datum, är det bra datum? Är det bra leverans? Jag tycker det är dunder alltså. Jag tycker det finns så jävla mycket. Oj, nu händer någonting. Kanske ska ta en paus. Han blev orolig. Nej, men varför inte? Vad heter det? Abo. Efter. Man är helt efter det. Förstår ni vad jag menar? Ja, vi måste ta en paus. Ni är med oss. Yes. Okej, vi är tillbaka. Viktor, du får dra dig. Jävla coolt alltså. Rond 2 tänkte jag säga. Coolt att du är här. Ja, det är coolt. Vad heter det? Kan vi bara filma våran, vad heter det, fotograf där, Seko? Shout out till Seko. Ni är med oss. Seko. Bästa fotograf. President av Burundi. Next one. Nej, vi var inne på någonting. Var vi det? Vad var vi inne på egentligen? Många har ju undrat så här, var det kommer ifrån där. Jag ber dig lägga den. Vilket berättas till folket, de har inte. Släpp mig, jag kan inte andas bara. Och det här kommer ifrån den iranier i alla fall. Den iranier, Måsen. Må du vila i frid. Shout out till dig, Måsen, my man. Måsen är en kille från, han är från Tensta från början. Och han hade ett herrelöst levande, kan man säga så. Wow. Han trodde inte på högre makter och sådär. Han pratade mycket om persiska gamla gudar, Ahura Mazda och Zarathustra och sådana här prylar. Så att han var mycket så här helt inne i sin pryl. Hur som helst så, det finns en stor, det här är så intressant för att jag träffade honom typ på riktigt. Jag hade träffat honom ute lite sådär. Första gången jag träffade honom på riktigt, det var på Täbyanstalten. Då var han en ung man, relativt sådär. Och då hade jag hört från några grabbar som bor i byn om att han hade hamnat i någon grej i Tensta. Och det var en kille som tog ett halsgrepp på honom. De hade så här ruffas, eller ortens språk, så hade de bråkat. På svenska heter det ruffas. Så hade de så här börjat bråka, så var det någon som tog tag i honom och bara tog värsta greppet på honom. Så han bara, släpp mig, jag kan inte andas. Och grejen är att jag kommer till gympasalen, då håller grabbarna på att spela volleyboll. Jag bara, tja, vad händer? Jag bara, det är du ju, precis som doggen ansåg mig. Jag bara, det är du ju. Jag bara, vad gör du? Vad händer?
Han bara, känner jag dig bror? Jag bara, det är du som är Måsen från mig. Och ni vet ju, jag är lite sådär, på tal om att man gidrar med folk. Jag gidrar med folk hela tiden. Jag var typ krallig också. Så speciellt när de var små och såhär, lika korta som. Så jag gidrar med folk. Så jag bara tog nackre på honom. Jag bara, lyssna, jag har sett dig. Du är från byn och sådär. Han bara, nej, jag är från Tensta. Och sådär. Jag bara, men vad var det som hände? Det var något snubbe i dritt. Han bara, stick. Han blev kränkt, du vet. Han blev 5 meter längre också. Han bara, det räcker med dig. Typ svart, sa han, eller någonting sånt där. Så jag bara, bam! Tog ett halsgrepp på honom. Bam! Han bara, släpp! Och då ville han inte säga sådär. Sen en annan gång, så han var så här, när vi blev ganska bra polare, så var han så här, ni vet det finns människor som är gränslösa. Sådana här människor, man ska aldrig skojbråka med dem. För de bara slår så här. Och han var en sån här som bara kom och bara, han bara, Zinji, vad gör du? Så slog han, varför slår du på mig för? Och sen när man säger sluta så fortsätter de istället för att fatta att jag har satt en gräns. Så till slut, jag gjorde en lårkaka på mig. Puff! Jag bara, vad är det bror? Framför tjejer och grejer, så här plit-tjejer. Det är ändå ganska stort. Man ser inte kvinnor ofta, men en plit-tjej, det blir som om vi spelar på galen. Så till slut, jag gjorde värsta grejen på honom. Så här, och bara, fuck! Han blev blå, han blev röd, han blev lila. Sen blev han blå, röd och lila igen. Så tittade han på mig och sa, släpp mig! Jag kan inte andas! Bobo! Nu har jag sagt den 3 gånger. Måsen vila i frid, så att han pratar verkligen så där. Så det där det grundar sig ifrån? Det grundar sig därifrån. Jätteroligt. Har du köpt en ny jacka? Hur kunde du visst? Du har visst hela tiden. Det ska vi inte göra. Okej, men summan och kardemumman är ju att vi snackar om att offline eller utanför kameran, liksom det här med att kunna imitera och ha det här teatraliska i sig och sådär. Och det känns ju som att det kommer väldigt, väldigt lätt på dig. Och så. Det är just den här karaktären faktiskt. Just den här. Jag tror när jag var yngre, jag var bättre på sådana här driva med folk och driva med vänner. Mm. Jag var lite av en clown sådär i vårt umgänge. Mm. Men jag tror sen när jag hittade Lilla Alfaji, det typ, jag hittade någonstans och kanaliserade där, du vet. Så det är klart, ibland så fortfarande man driver och sådär, men jag tror jag får utlopp för det där liksom. Mm. Och vara idioten där liksom. För folk kan ju bli väldigt snopna när de träffar dig. Så. Ja, det är det alltså. De får vänta sig något annat. Exakt, det är det. Det är skit ofta, jag bara känner att jag gör folk besvikna, du vet. De bara, kommer de bara på det, du vet. Jag bara, de bara, Så en snubbe som kommer med dåligt ladd till jag vet inte. Nej, men som sagt, och utöver det då? Ison, vad har ni för, hur ses ni idag? Hur träffas ni idag? Vi har, alltså med åren, du vet, när vi lärde känna varandra, vi var med varandra hela tiden. Vi spelade basket, vi var hemma och skrev texter, hängde, jagade tjejer och sånt där. Men sen med åren, eftersom man umgås jävligt intensivt, du vet, när man gör den här musikgrejen, man är ute och turnerar och ses hela tiden. Man, du vet, man kan tröttna på varandra. Så jag tror att vi har fått en sån relation att när vi gör det vi älskar, alltså musiken och ute och spelar, det är vårt sätt att umgås, du vet. Och jag tror att det är fett skönt att vi har hittat den där relationen, för det gör att jämt när vi ses så har vi roligt ihop. Och vi gör det här vi älskar, annars kanske det inte skulle gå på samma sätt. Men det är alltid kärlek när vi hörs, vi pratar, vi ses ibland och sådär. Och när vi inte gör musiken och sen hoppar vi in i den ruschen, då blir det intensivt liksom. Ja, för ni verkar ha en jättedjup vänskap. Vi har en fett speciell relation. Vi båda är fett speciella människor alltså på våra sätt. Berätta. Vi är svåra tror jag. Vi är jävligt svåra människor, men vi har lärt känna varandra på ett sånt sätt att vi funkar bra ihop ändå. Hur är ni svåra? Man, du vet, det är mycket. Det är hur man funkar med andra människor och sånt där. Om du till exempel skulle, låt oss säga att du träffar på dig själv i ett rum, och du umgås med dig själv i, låt mig säga, en hel dag, morgon till kväll. Och så dagen efter så träffar du mig. Så ska du förklara för mig hur du är. Hur skulle du berätta då? Jag är tjocklund snubbe alltså. Jag tänker mycket. Jag är sån här tänkare. Jag är ganska tyst av mig. I nya situationer jag observerar mycket. Jag är den typ. Och sen har man sina egna monster i skallen, du vet, som alla andra. Men jag tror där Ison är på många sätt likadan, du vet. Som är, även fast han är
mer utåt än vad jag är. Han känns ju lite mer utåt. Jo, han är absolut. Mm. Men han är också, du vet, han är också väldigt så här, observerande. Och han, inte i alla sammanhang är han liksom den här utåtsnubben. Han är också ganska mycket av en störing, du vet. Mm. Jag tror vi båda är på samma sätt. Och ni fyller ut varandra ganska bra, eller? Ja, ja, ja. 100% alltså. Mm. Mm. Wow, vad häftigt. Det var intressant för att jag pratade med en vän. Och så här, han bara, jag ska träffa Fille Dans och köra. Han bara, alltså, det är så sjukt. Alltså, jag skulle vilja veta vem han är. Jag vet exakt vem han är, men jag vet inte vem han är. Mm. Jag bara, men så är det ju ofta med människor som man inte har en konstant relation till. Så. Ja, ja, ja. Så att det är intressant. Det är lite därför jag ställer de här frågorna. Så där. Och det är därför vi är här, för ni är med oss. Tänker du. Och du är definitivt med oss. Precis. Hashtag klar. Hashtag klar. Ja, du är Lauren, Fille Lauren. Du är ju klar. Ni är med oss. Har du varit hemma i Chile någonting? Det var länge sedan nu. Mm. Alltså, eller vänta, sist det var 2008 kanske. Mm. Mm. Och innan det, jag har bara varit tillbaka i Chile två gånger sedan jag flyttade till Sverige. Mm. Så ingen, jag har inte värsta relationen till landet eller, eller någonting så liksom. Mm. Ja, men. Okay, ja. Du känner inte att du har någonting att hämta därifrån? Typ, eller så. Jo, absolut. Men du har släktingar kanske? Jag har släktingar, de... Du vet, de är äldre, de börjar gå bort och sånt där. Mm. Det finns många kvar också. Så, men jag vet inte. När jag var yngre och typ morsan åkte dit, jag ville hellre vara ensam hemma, förstår du? Ah, och somrarna här, det är vinter där borta. Min morsa brukade åka på vintrarna. Mm. Vad ska jag göra på vintern? Ah. Vinter hela tiden här borta. Jag var hemma bara då liksom. Okej. Okay. Ja. Mm. Och på tal om hemma, tillbaka till hemmaplan då. Röda linjen. Mm. En av som jag iakttar jättemycket, en artist och skapare som jag tycker är skitgrym, som vi dessutom vill ha hit, Alex. Oh, man. Mm. Min broder Alex alltså. Hur är det att jobba med honom? För han känns ju, nu pratar vi om en annan person, men det går ju bra. Alltså, yeah. Hur är det att jobba med honom? Hur är han? Alltså, han verkar så... Han är en fett kreativ människa alltså. Mm. Vi alla är tänkare, vi har våra egna grejer, vi konstnärer allihopa, man är speciell, du vet. Ja. Men han är fett grym kille, fett duktig. Sen vi lärde känna varandra och började jobba ihop, så har vi bara gjort så här mycket som man är stolt över. Så alltså, vi har en historia av att ha uppnått mycket ihop allihopa liksom, med Alex och brorsan och Gurmo och Hussam, Haiwan Lian liksom. Så, ja, men vi är ett gäng vänner liksom, som har gjort musik ihop och uppnått lite drömmar och sådär. Så det är mäktigt. Han är galen alltså. Har du inte varit någon tanke på att kanske göra någonting med Haiwan igen? Alltså vi har snackat om det under åren, men det är så många, du vet. Och alla har sina egna karriärer och sina egna liv. Det är svårt att få ihop fem pers alltså. Mm. Att göra en låt i krig, så att göra en platta, det skulle vara lite svårare alltså. Så vi får se. Världskrig. Ja, mannen. Det skulle vara bara svårt att få ihop oss alla i studion. Du. Det är mer det. Men vi får se, fan, man vet aldrig. Ja, för det var jävligt feta grejer alltså. Tungen du. Alla hade sin egen stil. Mm. Jag kommer ihåg, min favorit var Gurmo alltid. Jag diggade Gurmo som fan alltså. Gurmo är galen alltså. Jag kommer ihåg, jag blev typ ledsen när jag hörde att han blev, var det mäklare? Nej, sanningen är, ingen vet vad Gurmo gör alltså. Vi har frågat han många gånger, han gör någonting med fastigheter, jag vet inte riktigt vad. Han bara fick ett annat liv, du blev ledsen. Nej, alltså för att jag vill höra hans musik. Ja, det är den. Jo, fan, vi är många som vill samma. Men det är bara att respektera hans val liksom. Absolut, absolut. Och vem skulle du vilja jobba med i framtiden då? Alltså nu om du tittar på plattformen vi har idag. Av alla artister som finns. Jag vet inte om jag nödvändigtvis behöver jobba med folk. Wow, vilket frosslag. Nej, men jag är aktör och jag tycker folk är skitgrymma på avstånd. Det betyder inte att vi behöver göra något ihop. Folk är duktiga på sitt håll och du vet. Men det finns många som jag lyssnar på och ser till och tycker tunga. Mm. Det, just det, vi var inne på det tidigare också. Det är jättemånga. Så just scenen idag, hur den ser ut. Jag tror aldrig det har funnits så mycket kvalitet, du vet. Och så brett som det är idag. Och, men nu också man jobbar kanske under så här, det är annat format. Folk släpper mer låtar än album liksom. Det går snabbt, det är som snabb mat idag. Men det finns mycket bra, skitmycket bra. Jag gillar, jag ska börja namedroppa folk här. Shoot. Jag gillar Stor, såklart. Jag gillar Moana, jag tycker han är tjockgrym.
Jag gillar Malmö New Wave. Bra där, shout out. Ja. Jag gillar de här ghetto superstars. Mm. Parham tycker jag är galen. Vad mer? Vad ska man säga? Jireel, Lamix. Bro, vi kan hålla på hela dagen. Ja, jag gillar att han namedroppar. Många låter bli att göra det. Du vet. Ja, många, men vi måste lägga en. Ni mås. Ja, ja, man, folk gillar inte att namedroppa så mycket. Mm. Och jag vet inte vad det står för. Inte heller. Det är så här, det är så konstigt. Men jag vet inte. Jag är så här lite djupklämmer. Men det känns som du är ju så ärlig i ett sätt att prata med dig. Så det känns som att den här sittningen vi har nu, det känns som att jag känner dig mycket, mycket bättre än vad jag kände dig innan. Och det är ganska logiskt. Ja, tänker du. Så att det är inte mycket jag har att ställa så där frågvis, förutom när är nästa gång du kommer till Nio med oss? Hey, när ni vill alltså. Vänta tills vi släpper platta och sådär. Ja. Vi kommer. Ja, vi kör en Ison Fille. Vi kör en, ja. Du och tillsammans. Vi kommer, ja, vi kommer. Verkligen. Och jag vill och grabbarnas vägnar och framförallt från våra lyssnare och tittares vägnar en fortsatt lyckad karriär och framförallt ett extraordinärt liv med din familj. Tung du är, bro. Liksom, tack så ett mycket. Liv full av kärlek och tacksamt att du kom. Tack för att jag fick komma. Det var en ära. Jag kollade på er hela tiden. Ni dunder alltså. Tung är du. Hashtag självklart. Fan vad fett kul. Tack för att du kom, Fille. Jag vet vi har pratat om det här ett tag. Vi såg det på kryssningen, Redline-grejen också. Det var så jävla skönt. För direkt, du var så jävla välkomnande till att komma. Liksom. Och det uppskattas som fan. Mm. Sen innan vi avslutar, jag ville bara säga till alla våra lyssnare på, vad heter det? Acast. Podcaster. vi finns på YouTube och sen iTunes. Ja, men de vet. Acast är samma sak. Du skulle ju säga det, så de säger det. Jag sa bara snabbt. Sen våra spellista Spin With Us på, vad heter det? Spotify. Följ den. Spin With Us. Värsta listan. Jalla. Tack för att du kom, bror. Tack för att jag fick komma. Peace. Bästa. Ni mås. Det var värsta grejen. Det var för oss båda, men jag tror att ännu mäktigare för honom. Eftersom han verkligen läser serietidningar hela tiden. Fortfarande. Superhjältar och sådana grejer. Det är hans grej. Exakt. Men vadå? De var ju... Jag har inte läst den än. Jag kommer köpa den spikat. Ja. Men hade ni någon input där? Alltså med slang och sånt där såklart, eller? Jo, de gjorde en liten sån här slangruta. Så vi la lite slangord bara. Okay. Men annars, de hade upplägget... Vi kollade ifall du vet, det stämde överens med att vi tyckte det var bra. Mm. Och sen gick det liksom. Mm. Fett. Mm. Fan vad kul. Det där är en ajaib grej alltså. Jag tänker så här, den dagen de gör en kalanke på Nio med oss. Nio med oss. Nej men verkligen. Bra idé alltså. Det är riktigt bra. Berätta, nu priser och grammisar och det handlar ju om att få uppskattning och sådär. Vad är den största uppskattning kan du känna som artist som du har fått av din omgivning? För din musik, eller för ditt skapande som, du är ju inte bara musiker, du är så mycket mer än så. Ja, jag tror alltså mycket av uppskattningen som man får och kärleken, det är typ, jag minns bara när jag var ett fan av det här, som jag fortfarande är. Mm. Och jag såg på artister som var innan mig och hur mycket jag uppskattar dem. Och sen när man märker att man har gjort någonting så pass länge att folk börjar se på en på samma sätt.
Det är det mäktigaste, tror jag. Det är nästan lite overkligt, men... Mm. Menar du folk... Alltså yngre generationer fans. Som också kanske, du vet, kommer in och gör samma grej som vi gör, eller ser på oss på samma sätt som vi. Ser upp till er, typ. Och så. Ja, men hur känns det att få och av andra artister, då? Det måste vara också... Ja, hela grejen, alltså... Det är all kärlek man får i, du vet. Det är galet, du vet. Sen ibland blir man bara så här... Man är inte redo för det, man är inte beredd. Du vet, när det kommer, när den touchar en bara. Men det är bara mäktigt att ha kunnat gjort den här grejen så länge och fortfarande känna att folk kan bry sig om det vi släpper, liksom. Och fortfarande lyssna på det. Det är skitmäktigt, alltså. Alltså, man, rätta mig om jag har fel, för du kan din svensk hiphop-grej på en annan nivå, men när ni släppte eran typ första grej då, det var 2002. Och då svensk hiphop, den låg ju långt nere, den var torr. Och ni livade upp det där direkt, alltså. Ni kom med eran grej och det typ startade igång. Alltså, folk blev hungriga, tror jag, efter det. Jag tror när vi kom, alltså, det var helt dött. Eller hur? Det var den tiden de kallade det. Att det var dött. Liksom. Var dött. Den Men den dog, alltså. Så vi var också döda, mannen. För den kom, det fanns ingen som... Det fanns inga outlets. Trerande roll. Nu tog jag för givet att det var centrerande roll. Men har ni samma liksom... har du samma roll i alla dessa konstellationer? Eller är du annorlunda i... För jag kan tänka, typ den som drar i allt, eller vad menar du? Ja, det behöver det inte vara. Utan att ha olika roller kan ju nu vara att man kan vara tillbakadragande ibland. Tillbaka så här. Och ibland så kan man vara väldigt forcerande att saker ska hända. Yeah, och ibland, det beror på vad du har för människor runt omkring dig. Vi uppför ju oss olika... Såklart. När vi är med olika människor. Ja, ja, ja. Jag kan tänka mig, som med Ison till exempel. Där, ni har ju er grej från förut. Mm. Där förlitar du kanske mer på att han gör det han ska göra. Mm. Sen jag vet inte hur det var med Grillat och Grandy. Alltså förstår du? Eller High One. Alltså, Grillat och Grandy. Grandy säger jag. Grandy fyra gånger. Jag tror, nej, hur är det med Grillat och Grandy? Jag vet inte. Jag tror vi har typ samma roller. Jag tror det. Ändå, alltså. För att de som, jag jobbar ju med Ison och med min brorsa eller med High One. Jag tror att det är alltid, det är ändå samma grej, det är bara olika. Grilla, det är min brorsa liksom, så vi har en annan relation, vi är kanske lite hårdare mot varandra. Fast allt kommer ifrån att vi har kul, förstår du? Att det är sådana fel gör och att vi har kunnat gjort det så länge för att vi har roligt ihop. Alltså på riktigt, du vet. Och det är samma med Grilla, min brorsa. Det är därför vi gör så olika grejer, det är för att det finns glädje i det, det finns... någonting positivt där, du vet. Och rollerna kanske ser lite annorlunda ut, men det kommer bara ifrån att vi går in och gör och är kreativa och vi har tjock roligt ihop, liksom. Så det är det. För det känns som att mycket av er, av musiken som du gör, känns, det är bara en känsla och det förmedlar i alla fall att mycket av det du gör är att du har kul när du gör det. Även den här låten Sätt henne med Silvana. Just det. Så här, den är också, den är ju ganska, den är ju lite så här sexy mode och så där, men ändå så att rätt roligt, jovialisk när man gjorde det. Ja. Så klart, och sen är det ju, du vet, vissa låtar är inte bara roliga heller, du vet, man vill toucha på olika ämnen och sånt där också, men just den kreativa biten är rolig i sig, förstår du? Det är av den anledningen man gör det, att man mår bra utav att göra det, liksom. Så det är det, Jag tänker på Lägg ner ditt vapen. Den är väldigt relevant nu, liksom. Faktiskt, alltså. Så. Faktiskt. Ja, det är en fet, det är en fet låt. Det är en riktigt fet. Jag satt och lyssnade på gamla klassiker, alltså. Och den gick rakt in i hjärtat, alltså. Fan vad fett, bro. Ja, för som sagt, det är så mycket så skit som händer nu. Ja, det är värre idag än när vi skrev den låten. Det är det jag tänkte på. Så det är det som tjocksynde, vad ska man säga. Och om du får den här strulgrejen så... Nej, jag kan inte säga att jag gjorde det. Jag har många vänner som gjorde det och sådär och det fanns runt omkring en, men på det sättet har jag aldrig varit, liksom. Även fast man har haft sina knasperioder och sånt där, liksom. Men, och
Så då hittar ju du musiken redan. Och så basket har jag hört att du är fenomenal på. Nej, jag är inte så jävla bra. Jag ska inte säga det. Men vem är bäst mellan dig och Ison? Det här vill vi höra. Jag säger 100% Ison, man. Är det så? Ja, jag var bara... Jag har hört tvärtom. Lalla runt där. Eller? Det är för Ison lägger den. Han är bara mjuk, du vet. Han säger jag är bättre. Det finns ingen sanning där, alltså. Mm. Men jag vill bara kolla så här... Du pratade om att du ändå inte hamnade fel och sådär. Men jag, nu när jag åkte hit så lyssnade jag på en gammal klassiker, Gendy Cholist. Just det. Och den, du låter väldigt dyster och sorgsen ändå när du kör den där låten och när man lyssnar på texten och sådär. Vilken period i ditt liv var du ju där? Där, jag tror det var typ någonstans man var 18-19 tror jag, någonstans där. Men det är det som är grejen, vi kommer inte från de bästa förhållandena oavsett så här. Där vi uppväxta och ekonomin och du vet. Mm. Det är ju lätt att hamna snett. Och man har ju inte, jag har inte varit snett på det sättet. Visst, jag har gillat att hinka och såna här grejer. Men du vet, när saker inte går så som man önskar att de gjorde. Det är klart det har funnits dystra dagar och sådär. Men man har krigat på liksom. Mm. Ja. Det var ingen så här speciell period där du kändes... Eller när man är 19, man är ju förvirrad. Man vet inte riktigt vad man ska göra och ja, sådär. Ja, såklart. Alltså. Så du vet, man har alltid velat göra saker, man har inte haft kontakter eller föräldrar som har kunnat köpa en studio till oss eller visa oss att det gick att göra det här på riktigt, det som vi gör idag. Mm. Man trodde inte att det gick ju när vi var i den åldern. Det var en dröm, man bara önskade att det kunde gå, men man hade inga kontakter, kände ingen folk och sånt där. Alltså. Mm. Ja. Mm. Och när brakade det loss? När kände du, jag brukar ställa den här frågan ganska ofta till våra gäster. När kände du att du blev den här liksom music junkie som till slut bara, men det här är min grej, det här kommer jag göra. När kände du det där? Inom kriminella kretsar brukar många säga det stora lyftet. Yeah. Man liksom, bam. Alltså jag kände det rätt tidigt att det här var någonting jag skulle göra oavsett. Liksom. Mm. Och också när vi kom upp, det såg ju inte ut som det gör idag. Att det du vet, funkar för så många ekonomiskt och sånt där. Så det var bara en passion, någonting man älskade att göra och så körde man. Och det var sen typ 15 års ålder skulle jag säga, då jag bara, det här är min grej liksom. Mm. Och vilka lyssnar du på såhär amerikansk eller så här, hiphop och sånt, grupper och artister och sånt? Grejen, alltså, jag lyssnar på en massa alltså. Mm. Men några som betyder mycket för mig tidigt, det var Latin Kings. Mm. Och sen alla som gjorde det efter också och samtidigt typ Ken, Ayo, Peter, du är alla de här. Medverkade inte du i någon... Och hitta hungern och liksom lusten att bara göra mer grejer liksom. På tal om andra, man brukar ställa en fråga som, det har vi väl båda gjort lite grann, men det var länge sedan jag ställde det. Dagens musik, alltså du är ju totalt inblandad, så det är som att fråga någon som är så här, vad tycker du om dina egna tapeter? Men vad tycker du om dagens musik? Far, dagens datum, är det bra datum? Är det bra leverans? Jag tycker det är dunder alltså. Mm. Jag tycker det finns så jävla mycket. Oj, nu händer någonting. Vi kanske ska ta en paus. Nej, han blev orolig. Nej, men varför inte? Vad heter det? Abo, efter. Man är helt efter det. Förstår ni vad jag menar? Ja, vi måste ta en paus. Ni är med oss. Yes. Okej, vi är tillbaka. Viktor, du får dra din... Jävla coolt alltså. Rond 2 tänkte jag säga. Coolt att du är här. Ja, det är vad heter det? Kan vi bara filma våran, vad heter det, fotograf där, Seko? Jag ber till Seko. Seko. Bästa fotograf. President av Burundi. Next one. Nej, vi... Vi var inne på någonting. Var vi det? Ja. Vad var vi inne på egentligen? Många har ju undrat så här, var det kommer ifrån där. Jag ber dig lägga den. Vilket berättas till folket, de har inte... Släpp mig, jag kan inte andas på. Och det här kommer ifrån den iranier i alla fall. Den iranier, Mohsen. Må du vila i frid, shoutout till dig Mohsen, my man. Mohsen är en kille från, han är från Tensta från början. Och han hade ett herrelöst levande. Kan man säga så? Wow. Ja, han trodde inte på högre makter och sådär. Mm. Han pratade mycket om persiska gamla gudar, Ahura Mazda och Zarathustra och sådana här prylar. Så att han var mycket så här helt inne i sin pryl. Mm. Hur som helst så, det finns en stor, det här är så intressant för att jag träffade honom typ på riktigt. Jag hade träffat honom ute lite sådär. Första gången jag träffade honom på riktigt, det var på Täbyanstalten. Då var han en ung man, relativt sådär.
Och då hade jag hört från några grabbar som bor i byn om att han hade hamnat i någon grej i Tensta. Och det var en kille som tog ett halsgrepp på honom. De hade inte så här ruffas, eller ortens språk så hade de bråkat. På svenska heter det ruffas. Så hade de så här börjat bråka, så var någon som tog tag i honom. Bara tog värsta greppet på honom. Så han bara, släpp mig, jag kan inte andas. Och grejen är att jag kommer till gympasalen, då håller grabbarna på att spela volleyboll. Jag bara, tja, vad händer? Jag bara, det är du ju, precis som doggen ansåg mig. Jag bara, det är du ju. Jag bara, vad händer? Han bara, känner jag dig, bror? Jag bara, det är du som är måsen från mig. Och ni vet ju, jag är lite sådär på tal om att man gidrar med folk. Hitta någonting. Ämnen och hur man pratar om saker som känns på riktigt hos en. Det är det som är det svåra att hitta. Eller det som man känner att man måste också. Att man kan inte bara göra låtar om vad som helst. För då, jag vet inte, de landar. Okej, om vi var debutanter eller någonting sånt där. Man får bara jobba vidare liksom. Men förutom utmanar film som en dröm, har du någonting annat inom det här skapandet, kreativt skapande som du och tänkt så här, fan, det här vill jag göra. Film är ju en stor grej alltså. Det är en galen grej alltså. Men också inom musiken, jag typ skriver lite åt andra också. Typ har börjat göra det lite grann. Bara, du vet, utmana sig själv och hitta andra grejer. Och hitta hungern och liksom lusten att bara göra mer grejer liksom. På tal om andra, man brukar ställa en fråga som... Det har vi väl båda gjort lite grann, men det var länge sedan jag ställde det. Dagens musik, alltså du är ju totalt inblandad, så det är som att fråga någon som är så här, vad tycker du om dina egna tapeter? Men vad tycker du om dagens musik? Far, dagens datum, är det bra datum? Är det bra leverans? Jag tycker det är dunder alltså. Jag tycker det finns så jävla mycket. Oj, nu händer någonting. Kanske ska ta en paus. Han blev orolig. Nej, varför inte? Vad heter det? Abo. Efter. Man är helt efter det. Förstår ni vad jag menar? Ja, vi måste ta en paus. Ni är med oss. Yes. Okej, vi är tillbaka. Viktor, du får dra din... Jävla coolt. Alltså. Rond 2 tänkte jag säga. Coolt att du är här. Ja, det är coolt. Vad heter det? Kan vi bara filma våran, vad heter det, fotograf där, Seko? Jag ber er, till Seko. Ni är med oss. Seko. Bästa fotograf. President av Burundi. Next one. Nej, vi var inne på någonting. Var vi det? Ja. Vad var vi inne på egentligen? Många har undrat så här, var det kommer ifrån där. Jag ber lägga vilket berättas till folket, de har inte. Släpp mig, jag kan inte andas, baba. Och det här kommer ifrån den iranier i alla fall. Den iranier, Mohsen. Må du vila i frid. Shout out till dig, Mohsen, my man. Mohsen är en kille från... Han är från Tensta från början. Och han hade ett herrelöst levande, kan man säga så. Wow. Han trodde inte på högre makter och sådär. Han pratade mycket om persiska gamla gudar, Ahura Mazda och Zarathustra och sådana här prylar. Så att han var mycket så här, helt inne i sin pryl. Hur som helst så... Det finns en stor... Det här är så intressant, för att jag träffade honom typ på riktigt. Jag hade träffat honom ute lite sådär. Första gången jag träffade honom på riktigt, det var på Täbyanstalt. Det är ju någonting som du och Aison har gemensamt. Ni båda växte upp utan en närvarande pappa. Ja, exakt. Hur påverkade det dig nu när du har växt upp, när du var liten och så? Jag tror alltså det är svårt att säga, för jag hade inget att jämföra med liksom. Och sen min mamma var alltid så här dunder förälder. Hon var... Typ både mamma och pappa i ett, och du vet så här. Vi alla, vi klarade oss bra, vi gjorde grejer som vi älskar att göra fortfarande än idag. Så nej, jag vet inte, vi hade mycket kärlek hemma och en, så här, sunda värderingar och allt sånt där. Så en tung mamma helt enkelt. Bra, shoutout till morsorna. Exakt. Och, starka mammor. Ja, och sunda värderingar, jag, liksom, inte får vara klischéartad, men jag är sådär, jag är... Benny. Och så jag menar så här, sunda värderingar, det är väl kanske inte lättaste att tillämpa om man är uppväxt i... Vad är du uppväxt i? Norsborg? Nej, jag är från Vårberg. Du är från Vårberg. Yeah. Och det måste ju ha varit ändå ganska rörigt. Jo, det har varit rörigt, du vet. Det har varit rörigt till och från. Berätta om olika nivåer liksom. Men
Men jag har alltid haft ändå, och vi, vårt umgänge, vi har alltid haft musiken, du vet. Vårt outlet har alltid varit att göra någonting kreativt, du vet, och ha drömmar och drömma sig bort och inte fastna i misär helt enkelt, du vet. Så det har alltid funnits där sen vi var... Så du hamnar aldrig i den här strulgrejen? Nej, jag kan inte säga att jag gjorde det. Jag har många vänner som gjorde det och sådär, och det fanns runt omkring en, men på det sättet har jag aldrig varit liksom, även fast man har haft sina knasperioder och sånt där liksom. Men, och så då hittar ju du musiken redan, och så basket har jag hört att du är fenomenal på. Nej, jag är inte så jävla bra, jag ska inte säga det. Men vem är bäst mellan dig och Ison? Det här vill vi höra. Jag säger 100% Ison, man. Är det så? Ja, jag var bara... Jag har hört det här då. Lalla runt där. Eller? Det är för Ison lägger den, du. Han är bara mjuk, du vet. Han säger jag är bättre. Det finns ingen sanning där alltså. Mm. Men jag vill bara kolla, så här, du pratade om att du ändå inte hamnade fel och sådär, men nu när jag åkte hit så lyssnade jag på en gammal klassiker, Gendy Cholist. Just det. Och den, du låter väldigt dyster och sorgsen ändå när du kör den där låten och när man lyssnar på texten och sådär. Vilken period i ditt liv var du ju där? Jag tror det var typ någonstans, man var 18-19 tror jag, någonstans där. Men det är det som är grejen, vi kommer inte från de bästa förhållandena oavsett så här, där vi är uppväxta och ekonomin och du vet, det är ju lätt att hamna snett och man har ju inte, jag har inte varit snett på det sättet, visst jag har gillat att hinka och såna här grejer, men du vet, när saker inte går så som man önskar att de gjorde, det är klart det har funnits dystra dagar och sådär, men man har krigat på liksom. Det var ingen särskild. Men det blir det där alltså. Men jag hoppas det är det. Vi har snackat om det under åren, men det har typ alltid ramlat av. Dra till Hollywood eller? Jag vill bara göra någon grej med Bengeri. Lilla Fergie. Ja, exakt. Göra någonting. Det hade varit tjock roligt alltså. Vi får se. Det är som vet han gjorde den här shunon... LG. Ja. Han intervjuade också folk. Men han var väldigt seriös med folk. Ofta var han inte det. Alltså när han intervjuade folk. Ja, ibland känns det. Alltså, antingen gjorde han det fett bra eller så var han seriös i vissa grejer. Han gick ju intervjuade så här, alla slags folk. Ja. Typ så här, jag kommer ihåg att han intervjuade någon FBI-agent eller något sånt där. Ställde skitknäppa frågor. Jag tror han var seriös där. Alltså, han är helt obromsad. Alltså. Ja. Han är galen. Skulle ju kunna göra någon typ så här Beavis and Butthead stuk fast bara Little Fudgy. Alltså tecknad menar du eller? Nej, fast vanligt så här, bara bänga runt i. Det hade varit fett roligt alltså. Så road movie. Fan, Little Fudgy tecknad, där sa du någonting. Förstår du den då? Kanske alltså. Men grej det hade blivit. Vi bara sitter och ponerar en karriär åt honom. Nej, jag tycker det är så jävla coolt att ha det här. Vi kan liksom prata forever. Men vad känner du, alltså, vad skulle du ha blivit om du inte hade blivit musiker? Har du ens funderat på det? Eller artist, eller? Fan, jag har ingen aning, alltså. Jag har ingen aning. Mm. Men, nej, bror. Nej. Jag har ingen aning, alltså. Jag har svårt att se mig någon annanstans än det här. Men det räddar ju en på många sätt. För att jag har ingen aning vad jag annars skulle gjort. Mm. Om det inte var det här, om det inte hade funkat. Jag gör ju mycket annat vid sidan, så man måste ju få saker att gå runt på något sätt ibland. Men fan, jag har ingen aning alltså. Bra fråga ändå. Det är en bra fråga. Mm. Så ibland så befinner vi oss i ställen där vi förhoppningsvis har drömt om att få vara. Ja. Men ibland så är vi någonstans där vi inte tänkte på att vi skulle vara ifrån början. Vi hade faktiskt en annan dröm, men som var kanske en genväg till det där vi är nu. Eller tvärtom, där vi är nu är en genväg till det vi vill. Till nästa ställe. Det var därför jag frågade. Faktiskt, lite existentiella frågor. Så ganska intressant med tanke på att det är höst och det är melankoliskt. Det kommer man ska börja fundera på. Nej, men skämt åsido. Så att, nej, men det var mer så jag tänkte. Mm. Min fråga. Och nu då? Nu kör ni på 15-års jubilar. Jag nämner det igen. Ja. Vad ska hända? Det är det. Vi ska bara fortsätta jobba på nya grejer och försöka hitta andra saker att göra också. Det känns som... Men vad jag menar är, för vi har ställt den frågan tidigare, men vad jag menar med det är... Bara, men annars, de hade upplägget, vi kollade ifall, du vet, det stämde överens med att vi tyckte det var bra, och sen gick det liksom. Fett. Fan vad kul, det där är en
Det är en ajaib grej alltså. Jag tänker så här, den dagen de gör en kalanke på Nimeos. Nimeos. Nej men verkligen. Bra idé alltså. Det är riktigt bra. Berätta, nu priser och grammisar och det handlar ju om att få uppskattning och sådär. Vad är den största uppskattning kan du känna som artist som du har fått av din omgivning? För din musik, eller för ditt skapande som, du är ju inte bara musiker, du är så mycket mer än så. Ja, yeah. Jag tror alltså mycket av uppskattningen som man får och kärleken, det är typ, jag minns bara när jag var ett fan av det här, som jag fortfarande är. Och jag såg på artister som var innan mig och hur mycket jag uppskattade dem. Och sen när man märker att man har gjort någonting så pass länge att folk börjar se på en på samma sätt. Det är det mäktigaste tror jag. Det är nästan lite overkligt. Men Menar du folk? Alltså yngre generationer fans. Som också kanske du vet, kommer in och gör samma grej som vi gör. Eller ser på oss på samma sätt som vi. Ser upp till er typ. Och så. Ja, men hur känns det att få och av andra artister då? Det måste vara också... Ja, ja, hela grejen, alltså, det är all kärlek man får i, du vet, det är galet, du vet. Sen ibland blir man bara så här, man är inte redo för det, man är inte beredd, du vet, när det kommer, när den touchar en bara. Men det är bara mäktigt att ha kunnat gjort den här grejen så länge och fortfarande känna att folk kan bry sig om det vi släpper, liksom. Och fortfarande lyssna på det, skitmäktigt alltså. Alltså man, rätta mig om jag har fel, för du kan din svensk hiphop-grej på en annan nivå, men när ni släppte eran typ första grej då, det var 2002 och då svensk hiphop, den låg ju långt nere, den var torr. Och ni livade upp det där direkt alltså. Ni kom med eran grej och det typ startade igång, alltså folk blev hungriga tror jag efter det. Jag tror när vi kom alltså, det var helt dött. Eller hur? Det var den tiden de kallade det. Att det var dött. Liksom. Var dött. Den men dog. Den dog alltså. Så vi var också döda mannen. För den kom, det fanns ingen som, det fanns inga outlets som idag, du vet. Det finns internet, det finns en publik, det finns alla sociala medier, alla ser sina fans. På den tiden, det enda som fanns, det var Napster typ. Så våran skiva, den blev helt nedladdad, vi sålde ingenting. Vi såg inte att folk uppskattade det vi gjorde. Okay. Hur kändes det då? Vad fick det var jobbigt alltså. Det var att vi hade varandra tror jag. Och att vi någonstans kände att det här var tjock roligt att göra. Även fast vi inte hade... Nu priser och grammisar och det handlar ju om att få uppskattning och sådär. Vad är den största uppskattning kan du känna som artist som du har fått av din omgivning? För din musik, eller för ditt skapande som, du är ju inte bara musiker, du är så mycket mer än så. Ja, yeah. Jag tror alltså mycket av uppskattningen som man får och kärleken, det är typ, jag minns bara när jag var ett fan av det här, som jag fortfarande är. Och jag såg på artister som var innan mig och hur mycket jag uppskattade dem. Och sen när man märker att man har gjort någonting så pass länge att folk börjar se på en på samma sätt. Det är det mäktigaste tror jag. Det är nästan lite overkligt men... Menar du folk... Alltså yngre generationer fans. Som också kanske, du vet, kommer in och gör samma grej som vi gör. Eller ser på oss på samma sätt som vi. Ser upp till er typ. Och så. Ja, men hur känns det att få och av andra artister då? Det måste vara också... Ja, hela grejen alltså. Det är all kärlek man får i, du vet. Det är galet, du vet. Sen ibland blir man bara så här... Man är inte redo för det, man är inte beredd, du vet, när det kommer, när den touchar en bara. Men det är bara mäktigt att ha kunnat gjort den här grejen så länge och fortfarande känna att folk kan bry sig om det vi släpper liksom. Och fortfarande lyssna på det, det är skitmäktigt alltså. Alltså man, rätta mig om jag har fel, för du kan din svensk hiphop-grej på en annan nivå, men när ni släppte eran typ första grej då, det var 2002 och då svensk hiphop, den låg ju långt nere, den var torr. Och ni livade upp det där direkt alltså. Ni kom med eran grej och det typ startade igång, alltså folk blev hungriga tror jag efter det. Jag tror när vi kom alltså, det var helt dött. Eller hur? Det var den tiden de kallade det. Att det var dött. Liksom. Var dött. Den men dog. Den dog alltså, så vi var också döda mannen. För den kom, det fanns ingen som... Det fanns inga outlets som idag, du vet. Det finns internet, det finns en publik, det finns alla sociala medier, alla ser sina fans. På
På den tiden, det enda som fanns, det var Napster typ. Så våran skiva, den blev helt nedladdad. Vi sålde ingenting. Vi såg inte att folk uppskattade det vi gjorde. Okay. Hur kändes det då? Vad fick det var jobbigt alltså. Vi, det var att vi hade varandra, tror jag. Och att vi någonstans kände att det här var tjock roligt att göra. Även fast vi inte hade värsta spelningarna eller du vet, sålde skit mycket eller såg kärleken eller fick den, så hade vi ändå varandra. Och musiken tog oss ändå ut i Sverige, du vet. Vi fick se nya ställen och lära känna nytt folk på andra ställen och sånt där. Så det gav oss andra grejer, men inte just det som man får idag som artist. När du släpper en låt, då ser du direkt om folk gillar den eller inte. Du har en kontakt med din publik. Och det fanns inte liksom på den tiden. Så, men när vi blir en friare kreativ konstnärskap, att kunna få vara lite överallt i, eller? Det var en fråga där. Jag vet, jag fick den där grejen nu. Nej, men ibland det är 100%. Jag har jag tänkt. Ja, nej, men 100% att att man får göra olika grejer, det gör det bara ännu mer kreativitet, du vet. Okej, okay, man kanske kan testa det här. Och jag har aldrig varit rädd för att bara göra och testa olika grejer, du vet. Även fast hiphop har varit i alla fall under vår uppväxt ganska fyrkantigt i mallarna, hur man ska vara, vad man ska jobba, vad man ska prata om. Så jag har aldrig riktigt brytt mig så mycket om det, utan bara gjort det jag älskar att göra. Det är du, du Ison är levande bevis på att alltså, det är inte bara musiken. Ni har gjort så mycket andra grejer liksom, och det är på grund av hur kreativa ni båda är. Det är så. Jag tycker många andra som de fastnar i musik liksom, men man, ni vågade på något sätt och testa er fram och göra andra saker. Ja. Och jag tror också att vi har fått chanser, vi har haft tur också. Man har träffat rätt människor och det har öppnat nya dörrar och sådär. Så. Men jag tror att vi har varit öppna för att testa och våga göra det vi själva känner är rätt. Liksom. Precis. Och det vi vill testa, ja. Fett. Ja, men. Ja. Jag lyssnade på en låt. Men länge lever vi, tror jag att det är, som jag lyssnade på. Alltså, är det den med Alex? Är det den? Har jag rätt eller fel? Den är med Madi Banja. Madi Banja. Visste inte att han körde refrängen? Jo, det är han som körde refrängen. Shout out till Madi. Ah, man. Han är klar. Alltså, den låten är, den är jättefet. Alltså. Eller, tack så mycket. Den är tung. Jag gillar verkligen den. Och vad har ni haft för roller? Alltså, nu blir det som att vi pratar om Ison och Filadeban, men vi var lite inne på kreativiteten och sådär. Men vad har du för roll när du är med alla dessa olika konstellationer? Har du samma centrerande roll? Nu tog jag för givet att det var centrerande roll. Men har ni samma liksom, har du samma roll i alla dessa konstellationer? Eller är du annorlunda i... Typ den som drar i allt, eller vad menar du? Ja, det behöver det inte vara. Utan att ha olika roller kan ju innebära att man kan vara tillbakadragande ibland. Så här, och ibland så kan man vara väldigt forcerande att saker ska hända. Och ibland, det beror på vad du har för människor runt omkring dig. Vi uppför ju oss olika. Såklart. När vi är med olika människor. Ja. Jag kan tänka mig, som med Ison till exempel. Där, ni har ju er en grej från förut. Där förlitar du kanske mer på att han gör det han ska göra. Sen jag vet inte hur det var med Grillat och Granby. Alltså förstår du? Eller High One. Alltså, Grillat och Granby. Granby säger jag. Granby fyra gånger. Hur är det med Grillat och Granby? Jag vet inte. Jag tror vi har typ samma roller. Man försöker musik. Vi frågade... Vi hade någon här för ett tag sedan som jag ställde samma fråga till, som tyckte att det var både bra och dåligt. Men jag har fått mycket svar av de flesta att det är mest bra just nu, men att det fanns en annan charm då. Idag produktionsmässigt att liksom leverera och sådär är ju mycket lättare och mer, det är mer positivt idag. Men att förr var det liksom mer... Det fanns en mer charm, en annan go. Hungern var på en annan nivå. Den var mer latent. Hur känner du inför det? Alltså, menar du för oss själva eller hur det är bara i stort allmänt? Nej, för dig själva. För, alltså, det är klart det var andra tider. Det var ju en... Typ hiphop var inte... Det var ju, när vi började, det var lite mer underground. Det var smalare. Idag är det ju... Du vet, den största musiken idag är ju hiphop. På vår tid, du vet, det var smalare typ i trakterna till och med. Folk lyssnade inte bara på hiphop som idag. Det var typ techno som gällde och såna här grejer. Rave, typ. Ja, så det var ju en annan tid. Och
Och därför gick man in i den mer, tror jag. Eller det är bara utifrån en själv. Jag kan inte säga hur andra känner det. Men jag tror att det var... Man brann för det mer, tror jag. Eller fan vet jag. Folk brann också. Ja, men förstår du. Ibland behöver man inte alltid ha ett bra svar på saker och ting. Det var liksom, det bara är det där. Yeah. Det finns faktiskt en... Ett ordspråk som it is what it is. Yeah, man. Tid tar tid. Yeah. Man bara fuck quotes. Ja, men så vad är planerna nu? Ni, är det nytt album på gång? 15 års våffla och liksom sådär. Ja, vi ska börja jobba på nya grejer med Ison. Och det är en utmaning i sig. Du vet, när man har gjort så här mycket musik och blivit äldre också. Ja, musiken har utvecklats samtidigt. Det, och sen bara hitta vad vi ska prata om och hur man ska prata om det. Men det var lite det också som jag försökte säga. Ni har hållit den där bra, förstår jag menar. Som när 2003-2004 när ni kom med den här High One. Fan heter den, du säger någonting. Den här springer upp med AIDS snorre. Ja, men förstår du, alltså beatmässigt där att du vet, ni ändå, du vet, ni hade den där moden 2003-2004. Yeah, yeah, yeah. Sen nu idag 2017, det är lite trap mode och sånt. Men det är det, vi får se vad... Det känns som värsta utmaningen för oss själva. Att liksom hålla sig i tiden, eller? Vad är det som är frågan? Jag vet inte vad alla kommer till. Inte hålla sig i tiden, men bara känna att det vi gör, att det inte blir att vi repeterar oss själva. Eller att vi låter som två trötta gamlingar som kommer här och vet, ska göra någonting. Så det är det att vi måste hitta... Lite nyskapande, men ändå vara er. Ja, precis. Själva. Exakt. Så det är det som är utmaningen, men som är... blir fett, fett rolig. Och, och ändå försöka överträffa det man redan har gjort. Det också, eller? Exakt. Ja. Precis. Mm. Musik och blivit äldre också. Ja. Musiken har utvecklats samtidigt. Och sen bara hitta vad vi ska prata om och hur man ska prata om det. Men det var lite det också som jag försökte säga. Ni har hållit den där bra, förstår jag menar. Som när 2003-2004 när ni kom med den här High One. Fan heter den, du säger någonting. Den här springer upp med AIDS snorre. Ja, men förstår du, alltså beatmässigt där att du vet, ni ändå, du vet, ni hade den där moden 2003-2004. Yeah, yeah, yeah. Sen nu idag 2017, det är lite trap mode och sånt, men... Det är det, vi får se vad... Det känns som värsta utmaningen för oss själva. Att liksom hålla sig i tiden, eller? Vad är det som är frågan? Jag vet inte vad alla kommer till. Inte hålla sig i tiden, men bara känna att det vi gör, att det inte blir att vi repeterar oss själva. Eller att vi låter som två trötta gamlingar som kommer här och vet, ska göra någonting. Så det är det att vi måste hitta... Lite nyskapande, men ändå vara er. Ja, precis. Själva. Exakt. Så det är det som är utmaningen, men som är... blir fett, fett rolig. Och, och ändå försöka överträffa det man redan har gjort. Det också, eller? Exakt. Ja. Precis. Mm. Så det ska bli fett roligt. Alltså. Mm. Och familjeplanen, hur ser den ut? Familjen, den rullar alltså. Ja. Den är stadig. Den chillar. Jag har två döttrar. Ja. De är ganska, ganska små. Den ena är 5... Nej, den ena är 1 halvår nu. Jag höll på att få en gratis örfila. Den ena är 1 halvår och den äldsta fyller 2 nu i veckorna. Så, grattis. Tack så mycket, bro. Tack så mycket. Så hon är våg, eller? Vad sa du? Hon är våg. Är hon våg, mannen? Vilket datum sa du? Den är 5 april och 18 oktober. Ja, då är man våg. Det är våg, exakt. Det är jätteirrelevant faktiskt. Det är en så här jättekonstig sak att säga. Men jag är våg, det är därför. Nej, så jag vill att alla ska veta att jag fyller år väldigt snart. Det nej, när fyller år, vilket 22 datum? Oktober. Ah. Så jävla cool. Men vad heter det? Ja, skön mod vi har, eller hur? Vi sitter så här som ett gäng, vad heter det? Väldigt kulturella och mogna... män, yngre män också och sådär. Man ska alltid lägga den där. Nej, men så, när han ringer så brukar jag säga unge Arjan, du vet, som i Star Wars när de säger young Luke Skywalker. Unge, det är ganska schysst sak att säga. Eller när vi träffar någon på stan, men där är min yngsta son. Skitjobbig. Nej, skit. Vem säger en sån sak? Så att jag tycker att det känns som att moden är jättefantastisk här. Har du något att göra med regnet, Viktor? Ja, jag hörde att du gillar regn och grejer, mannen. Du är påläst. Ja, det är så jag har gjort med en research. Du är så jävla klar. Men jag älskar regn. Jag tycker att regn är så här, det är energigivande. Okej, sa det till man här om dagen. Han bara, fan, regn får den i ansiktet. Ja. Men och han har ju rätt. Det här regnet som man får i ansiktet. Vänta gäster och jag kanske säger någonting fel. Så är det blir bara bättre. Ja, det spelar ingen roll. Det är bara att köra vidare. Ja.
Om det skulle vara, du vet, om jag skulle vara mig själv, jag skulle skämma ut mig, ja. Men det funkar. Men folks låtar du gör dem där, är det freestyle eller vad är det? Nej, där jag skriver, men det går tjockt snabbt. Det går skitsnabbt. För du är musiker i grund och botten. Ja, jag är jätteimponerad hur du kan göra har en gång här. Typ precis likadant. Ja. Hör du med mig? Ja, just det. Har en gång här. Ja, men det är grej. Alltså, det var helt galet. Det finns några roliga låtar. Alltså, betyder den där är helt sjuk. Ja, vad så. Sometimes, you know. Ja, det är tjockt roliga att göra. Alltså. Det är fett roligt. Också se folks reaktioner, du vet, när man fuckar upp deras alltså, blir inte de lite imponerade? Så här. Alltså, det är fett kul, för folk blir ju ärade. De tycker att det är roligt. Men blir det någon som blir kränkt? Det har varit folk som har inte catchat grejen. Som har typ jordaxeln i sin röv, så att de blir helt kränkta. Men jag tror att det var mycket mer i början. När vi började göra det här, så kanske vissa tackade jag till programmet för att det var P3 humorprogram. Och jag är ju också, när de kommer, jag är mig själv, jag hälsar på dem. Så drog de, de har hamnat i värsta skottdramat. De var bara, Jag hade Hasse Aro var typ gäst. Och jag minns att jag hälsade, bla bla, han satte sig. Så jag bara, okej, jag kommer ställa någon fråga. Han bara, och sen bara började vi köra. Så jag sitter här med Hassan Aro någonting. Och jag minns att han kollade på mig så här. Han bara, what the fuck är det här? Så vissa har inte haft koll alls på karaktärerna, och då blir det tjock roligt. Hon bara tackat jag. Alltså, shit. Det finns ett par sådana. Han blev dum, va? Ja, bro, han blev helt sådär. Han bara, vad fan har jag gett mig in på det? Hassan Aro. När det avslutet släppt, då kom ju det här, våran trailer som vi gjorde nyss. Den kommer ju komma innan det här. Men vi gjorde en kort trailer och då stod jag och Fadji fick spotta lite grejer på mig. Det var jättesvårt att hålla sig. Alltså. Jag fick göra mitt bästa, bita mig i tungan eller någonting. Så, ja, bro, men det... Men vet du, träffade du Fadji 50 Cent den där gången när han var här, eller? Ja, men jag såg ju dig där ni gick in, men jag såg aldrig någon klipp eller någonting. Ja, det är det som är grejen. Grejen var att jag skulle få intervjua honom. Och det är typ lilla Fadjis gud i 50 Cent. Så jag bara, om vi får till den här intervjun, då jag måste lägga ner karaktären, du vet. Så det kanske var lika bra. Vi fick inte göra intervjun, så han får leva vidare. Varför fick ni inte? Vad hände? Nej, man, jag tror att de catchade att det var någonting. Så att det skulle inte passa han kanske. Men så, de höll oss hela dagen till slut. Jag fick ta en bild med han. Jag minns att jag spelade in mig. Just det. Men han var helt stund. Han sa ingenting. Jag bara, you need me. Han stod bara så här. Stel skjut där. Det är 50, vad ska jag? Det är den. Hitler, vad är det? Nej, men... Ja, och med Big Fred då, liksom showman, det har du ju i dig. För det är väldigt intressant. Första gången vi träffades, då var jag nästan... Jag var lite så här som efterblivna barn blir. Får man säga så? Ja, det får man. Alltså, efterblivna människor blir, för de tror så här, ja, men det är han ju! Jag känner igen han. Så det är super som att man känner varandra till det första. Det vet jag att vi inte gör. Men som att förväntade mig att du skulle vara likadan i verkligheten. Yeah, nu är det jättelänge sedan vi sågs första gången. Men så det var så här. Då jag kom på mig själv, jag bara, idiot. Jo, men det är oftast det som är grejen. Folk tror, alltså lilla Al-Fadji, han är extrem. Förstår du? Han är typ... Allt som jag inte är, rent så här personlighetsmässigt, det jag kanaliserar det där, du vet, alla dumheter och bara skrika. För jag som person, jag är ganska lugn, va? Lugn och reserverad, och du vet så här, pratar inte för mycket. Nej. Medans lilla Al-Fadji är helt tvärtom. Han tar ton liksom. Överallt och är bredast för i tonen hela tiden. Exakt. Men tillbaka till min fråga, jag kände att den flög iväg till någonting annat, men... Berätta hemifrån. Du kommer från Chile, du kom till Sverige 85, 86. Ja, exakt. 85. Du är ganska ung. Alltså. 85, jag var 5 bas när vi kom, så man gör matten. Man kommer fram till att jag är 37 bas. Och jag kom med min mamma och mina 2 bröder. Växte upp i Vårberg hela livet nästan, och sen flyttat runt lite här senaste åren. Men jag vet inte, jag så försökte kolla. Så då kom ni ändå 10 år efter den här Pinochet-härvan. Exakt, så exakt. Så det är ändå... Tillhör ju ändå de här chilenarna som, ja, alltså vad ska man säga, flydde hit. Men ni kom, ni kom lite senare, så att du måste ju ha haft... Vi kom lite senare, men Chile var fortfarande ett land som var liksom skakat, och det gick inte att göra vad som helst där. Det var fortfarande diktatur liksom. Så, ja, men vi kom från det, och jag vet faktiskt inte vart just den här ådran kommer ifrån. Men jag vet att mina bröder är likadana, jag har 2 bröder. Ja. Min yngre brorsa jobbar med teater, min äldre brorsa skriver. Så vi har liksom det där i oss. Mamma måste ha gjort någonting bra, alltså, lagt någonting i vår mjölk eller någonting. Alltså, jag har ingen aning. Fick en liten härva av det där. Jag tror någonting alltså. Pappa?
Farsan han fastnade i Chile. De skilde sig när vi var ganska unga och så där. Så alltså det är någonting, det är någonting som du och Aison har gemensamt. Ni båda växte upp utan en närvarande pappa. Ja, exakt. Hur påverkade det dig när du så alltså nu när du växte upp när du var liten och så? Jag tror alltså det är svårt att säga för jag hade inget att jämföra med liksom. Ja. Och sen min mamma var alltid så här dunder förälder. Hon var typ både mamma och pappa i ett och du vet så här. Okay. Vi klarade oss bra, vi gjorde grejer som vi älskar att göra fortfarande än idag. Så. Mm. Ja, jag vet inte, vi hade mycket kärlek hemma och en, så här, sunda värderingar och allt sånt där. Så, en tung mamma helt enkelt. Mm. Okej. Bra, shout out till morsorna. Exakt, starka mammor. Ja, och sunda värderingar, liksom, inte får vara klischéartad, men jag är sådär, jag är Benny. Mm. Och så jag menar så här, wow, vad häftigt. Det var intressant för att jag pratade med en vän och så här, han bara, jag ska träffa Fille Dans och Kjellan. Han bara, alltså det är så sjukt, alltså, jag skulle vilja veta vem han är. Jag vet exakt vem han är, men jag vet inte vem han är. Mm. Jag bara, men så är det ju ofta med människor som man inte har en konstant relation till. Så, ja. Så att det är intressant, det är lite därför jag ställer de här frågorna. Så där, och det är därför vi är här, för ni är med oss. Tungdu. Och du är definitivt med oss. Precis. Hashtag klar. Hashtag klar. Ja, du är Lauren, Fille Lauren. Du är ju klar. Ni är med oss. Har du varit hemma i Chile någonting? Det var länge sedan nu. Mm. Alltså, eller vänta, sist det var 2008 kanske. Mm. Mm. Och innan det, jag har bara varit tillbaka i Chile två gånger sedan jag flyttat till Sverige. Mm. Så det är ingen, jag har inte värsta relationen till landet eller någonting så liksom. Mm. Ja, men. Okay, ja. Du känner inte att du har någonting att hämta därifrån? Typ, eller så. Jo, absolut. Men du har släktingar? Jag har släktingar, de... Du vet, de är äldre, de börjar gå bort och sånt där. Mm. Det finns många kvar också. Så, men jag vet inte. När jag var yngre och typ morsan åkte dit, jag ville hellre vara ensam hemma. Förstår du? Och somrarna här, det är vinter där borta. Min morsa brukade åka på vintrarna. Mm. Vad ska jag göra på vintern? Ah. Vinter hela tiden här borta. Jag var hemma bara då liksom. Okej. Okay. Ja. Mm. Och på tal om hemma, tillbaka till hemmaplan då. Röda linjen. Mm. En av som jag iakttar jättemycket, en artist och skapare som jag tycker är skitgrym, som vi dessutom vill ha hit, Alex. Alex alltså. Hur är det att jobba med honom? För han känns ju, nu pratar vi om en annan person, men det går ju bra. Alltså, hur är det att jobba med honom? Hur är han? Alltså, han verkar så... Han är en fett kreativ människa. Alltså. Mm. Vi alla, du vet, vi alla är tänkare, vi har våra egna grejer, vi konstnärer allihopa, man är speciell, du vet. Ja. Men han är fett grym kille, fett duktig. Sen vi lärde känna varandra och började jobba ihop, så har vi bara gjort så här mycket som man är stolt över. Så vi har en historia av att ha uppnått mycket ihop allihopa, liksom, med Alex och brorsan och Gurmo och Hussam, Haiwan Lian liksom. Mm. Så, ja, men vi är ett gäng vänner liksom, som har gjort musik ihop och uppnått lite drömmar och sådär. Så det är mäktigt. Han är galen alltså. Har du inte varit någon tanke på att kanske göra någonting med Haiwan igen? Alltså vi har snackat om det under åren, men det är så många, du vet. Och alla har sina egna karriärer och sina egna liv. Det är svårt att få ihop fem pers alltså. Mm. Att göra en låt i krig, så att göra en platta, det skulle vara lite svårare alltså. Skulle så vi får se. Ja, mannen, det skulle vara bara svårt att få ihop oss alla i studion.